Och idag ska vi köra en Q&A. Förra gången körde vi Age of Empires och nu blir det Q&A. Så ja, det är bara att ställa de frågor ni har så svarar vi på dem helt enkelt. Som de skriver så är det viktigt att hålla 2 meters avstånd mellan varje kommentar. Så tänk på det när du skriver. Precis. Lämna många tomma kommentarer mellan de som faktiskt skriver någonting. Liksom. Yeah. Så att det blir avstånd. Någon här som gillar Nightcore, det vill säga bara uppspeedad musik. Typ Alvin and the Chipmunks. Älskar skit. Nej, ja, verkligen skitbra. Där är någon som har gjort typ så här, alltså Nightcore-versioner av alla, typ så här, inte alla mina låtar, men väldigt många av mina låtar. Och lagt upp dem på YouTube. Och det är typ bara uppspeedade versioner av dem. Nej. Det fanns någon på den här Technopolis också, när jag var där. Den var gött. Ja, precis. Det större med Nightcore är att när man väl har hört den versionen så kan man inte lyssna på en vanlig låt igen. Nej. Man måste ha det tempot liksom. Precis, den är så mycket bättre. Hjärnan programmeras om. Ja, exakt. Det är ju bättre. Oj, nu kommer en riktig fråga här. Jag hade ju... Nightcore-nationalsången tipsade honom. Det måste jag gett. Alltså, du minns väl det? Jag hade typ så här en bandspelare där man kunde ändra hastighet på den. Jo, typ så här. Jag brukar ju spela in massa låtar på den och sen öka hastigheten och sänka och hålla på med sådär. Yep. Så att jag gjorde ju i princip Nightcore-versioner av alla de låtarna. Eller Vaporwave-versioner när jag sakta ner den. Ja. Så att det var ju... Nej, det är sjukt ändå. Ja, den här... vad fan var det? Den här... När fiskaren talar om vilka fiskar han får. Det var någon låt, minns jag i alla fall. Det är Nightcore. Det har varit lite, alltså det har varit lite. Ja. Jag tror dock att det var typ mycket sånt hits for kids, sånt som jag alltså spelade in på de här banden. Ja, det typ minns jag speciellt av någon anledning. Den har etsat dig fast i minnet. Ja, jag vet inte. Det är weird. Ska vi se. Sen har vi... Vi har 20 spänn från R Dev Stuff. Tack så mycket. Vilka är Montefianton och varför? Ja. Varför? Ja. Det frågar jag mig varje dag. Ja. Varför? Det är då vi, alltså, vi som sitter här. Vi har en YouTube-kanal och lite sånt. Vi har lite humor. Ja. Det är ju konstigt om ni liksom är inne på vår livestream nu och inte har en aning om vilka vi är. Ja, vilka är det? Det är ändå deep, liksom. Ja. Sen har vi 50 spänn från Mix Martina. Tack så mycket. Hej, hur mår ni? Jag mår bra. Och en till fråga. Har ni koll på era fans? Typ vem som brukar kommentera och så vidare. Ja, Mix Martina. Jag känner igen dig. Du har kommenterat tidigare. Ja. Så att det... Vi har full koll. Kan du höja bara så mycket? Jag har höjt den lite grann nu. Hoppas det blir bättre utan att det blir massa missljud i bakgrunden som det tydligen är. Ja, det, är något, ja, det har varit det tidigare streams. Mm. Lite så här lågt pipande typ. Ja, det är gött. Tycker jag. Det är någon som undrar hur långa vi är, boys. Ja, den får man ju ändå rätt ofta. Ja, precis. Men nu kan vi då undvika chockar när vi liksom ses live. Precis. Genom att gå ut med, liksom. Jag är 1,95, så antagligen längre än vad många tror att jag är. What? Ja, det är sjukt. Shit. Ja. Kortaste streamer. Inte tro. Kortaste streamer, ja. Ja. Det är det som lurar folk alltid. Ja, ja, precis. 1,86 är jag. Jag kommer inte ihåg. Det är ganska lagom. Ja, jag är lite kortare än båda er. Men jag vet inte exakt, jag kommer inte ihåg hur långa. Du får mäta det nu live. Ja. Stream. Ja, vi får göra det alltså. Mm-hmm. Ja, det kommer ta mycket mer tid än det är värt, kan jag säga. Att fixa det. Har du inte sån grej på väggen som du typ så här, du vet, ritar, vet du, hur mycket du växt? Som man, jag har inte det här i min lägenhet här hemma. Ja, det var dåligt. Ja, dåligt. Ja, vet du det. Som man mäter brädor och skit med. Men det är lite jobbigt. Ja, men vad fan. Det funkar det med. Lite omständigt, men det är ju. Sen har vi 50 spänn från George R. Carmichael. Felix, kan du tänka dig att rippa och lägga upp den där Disco-Disney-skivan? Skulle vara en stor kulturgärning.
Ja, jag håller med om att det skulle vara en stor kulturgärning. Ja, det kanske jag kan göra. Men jag tror att den kommer bli copyright claimad direkt. Så jag vet inte riktigt var jag ska lägga upp den någonstans. Men, den är ju tyvärr, alltså vet du det. Det saknas ju verkligen på internet. Det finns ingenstans. Så att det kanske är dags att någon laddar upp den. Vi får se. Ska vi se. Sen har vi 100 spänn från Christian. Och det går inte att läsa resten av namnet där, tror jag. Gustafsson. Jag hade bara för liten live, så här, chattfönster. Och ett päron som säger tack. Och vi tackar päronet också. Tack. Tack så mycket. Tack. Yes. Glöm inte att kolla Borat-trailern denna gång. Jag vet inte om vi kan kolla på den i streamen. Jag vet inte om vi skulle göra det heller. Nej, jag tror inte att då kommer den här streamen bli nedtagen direkt. Så att vi gör nog inte det. Yeah. Så att, nej. Men har ni sett trailern? Jag tror jag såg den som någon reklam på någon video på YouTube. Mm. Men den, ja, det kan nog bli kul. Ja, det alltså den förra, så att... precis. Ja, men jag minns ändå, jag gillade ändå den förra när den kom ut. Det var ju länge sedan nu, men det är ändå så. Lite hype kring den också, att du snackar om att den ska bli fet. Jag är ju lite taggad. Jo. Ja, men jag gillade ändå den här serien som man gjorde nu, i alla fall delar av den serien som man gjorde. Så att det borde ändå gått för att... Ja, precis. Jag sånt. Ja. Ja, jag minns inte. We Are America, eller vad var det? We Are, eller What Is, eller... Ja, det var någonting med America. Ja. Men den var väldigt hit and miss, tyckte jag. Det var typ vissa grejer som var väldigt roliga, och vissa som bara var liksom. Så att... Ja, exakt. Får se om våra filmer är mer jämn på så sätt. Liksom. Yes. Sen har vi 20 danska kronor från The Silly Guy, Victor där. Jag antar att det kanske är någon så här grej om att vi är skåningar, jag vet inte. Men Martin ändå tjena, lägger boys. 500 spänn på att skänka 20 danska, liksom. Det är sjukt. Ja, det är ändå fint. tjena boys, bästa Bionicle. Det är som alla dagar i veckan. Kopaka, oj. Jag brukar säga den röda, det är den bästa. Ja, nej, jag kommer inte på vad andra heter. Jag håller med. Ja, jag vet inte. Kolla om recensionerna som man kommer ihåg. Ja, för Copaca är väl, det är väl den alltså vita. Snö, den vita, precis, Copaca. Just det. Ah, ja, jag minns inte heller riktigt. Alltså. vad ska vi se? Kan ni recensera Zlatan Boy Movie Free 2012 HD? va? Ja. Ingen aning om vad du menar med det. Nej, YouTube-poop-video eller någonting. Antagligen. Låter som. Visa katt. Jag tror, kan man inte se katten i bakgrunden? Jo, det kan man. Typ där är katt. Frågan är, ska du lägga in en extra bild, en Ysma-cam. Jag kan se om jag kan fixa det, så kan ni köra vidare så länge. Yes. Sen har vi 119 spänn från Lord Itkos. Sorry, nu börjar jag läsa på den här. Felix, vore skandal om du inte lägger upp en cover av Revolution No. 9 lagom till John Lennons 80-årsdag imorgon. No. 9, No. 9, No. 9 och så vidare. Ja, vore det verkligen en skandal? Jag vet inte. Jag har inga planer på det. Jag vet inte om jag hinner lägga upp det till imorgon. Du. Jag är ledsen. Bara släng upp det, Felix. Ja, precis. Släng upp det nu. Live. Okej, nu har vi en liten Ysma-cam. Jag tror att Felix kan hoppa lite åt vänster. Din vänster alltså. Jaha, har du zoomat in Ysma nu? Precis. Eller vadå? Ja, det är riktigt. Ja. Ja, jag ser inte streamen nu, men jag får tro dig. Okej, jo. Alltså. Yes, jo, nu så. Det blev skitbra, Basse. Ja. Det är riktigt bra. Riktigt snyggt, eller hur? Nej, men hoppas vi ni är nöjda. Ja. Jag har fått 50 spänn från R-DevStuff. Hur länge slogs ni innan ni kom fram vem som skulle vara den som recenserar på kanalen? Och tycker ni att Felix tar all fame nu? Ja, det är för jävligt faktiskt. Det är fortfarande bunkerstaden var den vi ses liksom. Vi borde ju ha en liksom origin story om att från början var det Basse som recenserade. Felix tog allt. Men sen möttes vi i en duell och Felix han vann den. Och ända sedan dess har det varit han som varit recensenten.
Det var exakt så det gick till. Men jag vet inte. Men ni är bästa vänner fortfarande. Ja, ja. Vi slogs till döden. Nu är vi okej. Precis. Ja, nej men det var, vet du det? Det var helt enkelt jag som gjorde den första recensionen och sen så blev precis. Det typ att att det var jag som gjorde. Sen turades vi inte om, utan vi bara tänkte att ah, man kan ju ha en person som kanske gör detta. Och Felix han tyckte precis. Det var kul att göra det också. Oh, då kanske så, han kan göra det. Då kan vi ha det så. Ja. Typ. Ja. Mm. Nej, det var aldrig något snack. Nej, precis. Nej, precis. Det var, det bara blev så. Ska vi se. 20 spänn till från George R. Carmichael. Vad tycker ni om Ebbas festande, min waifu? Vem, jag har inte hängt ja. Med i det alls. Jag vet vad det handlar om. Eller jag vet knappt. Ja, just det. Det är någonting. Fast, ja. Det är under partiledaren. Mm. Ebba Busch-Thor som skjutsade hem det. Någon från en fest typ med sina... Hon är Margot. Eller? Hon, som, hon vann något på Gudetiden. Margot Dietz. Influencer. Ah, hon. Ja. Okej. Okay. Jag har nog missat detta helt. Säpo folk som skjutsade hem dem typ. Och så, ja. Och så. Ska skattepengen gå till att vara... Fylletaxi. Ja, ja. Alltså, framförallt så var det, de hade de stora artikeln när de avslöjade. Så var det väldigt, väldigt roliga bilder från festen. För det är så jävla studdigt och, och rökigt inomhus. Så man fattar inte vad hände på festen. Men så här, det kändes som de var duktiga på festa. Ja, men jag tycker att 100% av alla skattepengar ska gå till fylletaxi. Så att jag har ingenting emot det liksom. Ja, ja. Precis. Nej, precis. Det är det Säpo ska göra 100% av tiden. Ja, liksom. Precis. Det är det vi behöver mer av. Sen, vi ser. Simon Skoglund, 69 episka kronor, skriver 420. Mm-hmm. Mystik har en långfilm när? Ja, du. Alltså det har ju tekniskt sett har det ju redan kommit en Mystikhörnan långfilm. För vi visade ju den tredje säsongen som om det var en långfilm på bio. Typ, precis. Typ. Så att, ja, man kan väl säga, om man verkligen vill, så kan man säga att den redan har kommit. Men det var ju inte det den officiellt varit. Nej, inte redan. Ja, nej. Det är tvek att det skulle bli något. Men hade varit, det är inte sånt, det hade varit en kul grej att göra en långfilm på något sätt. Men det är vi får fan se när man ska hinna vad det skulle handla om. Frågan är också om det ska vara just Mystikhörnan. För Mystikhörnan har ju... Vi har gjort så mycket redan med Mystikhörnan, så vad kan man liksom... Det finns inte så mycket man kan göra mer med det kanske. Så att, det finns grejer man kan göra, men det kommer ju kvadda hela... Alltså, den lilla... Vad heter det? Konsistens... Konsekvenstänkande... Ja, skitsamma. Det kommer bli ännu mer rörigt helt enkelt i den inre logiken i serien. Precis. Men vi skulle ju börja kunna göra riktigt, riktigt dåliga långfilmer när liksom materialet börjar ta slut att resultera. Då kan vi liksom bara lägga så här en dag för att göra en långfilm och sen bara nästa dag. Åh, vad dålig den här filmen var. Recensera de våra egna filmer. Ja. Liksom. Precis. Ja. Eller att vi låtsas, det inte är vi. Vad är det här på jävla klåpare? Ja. Det är, jag känner inte det överhuvudtaget liksom, att det skulle vara vi som är med i bild. Det är något som en plan, tycker jag. Ja, jag tror det. Nu har vi fått massa frågor här. Ja. Vi har missat mycket. Vi har 25 kronor från Elle Svenne. Tackar. Ska ni recensera de nya Sune-filmerna om mig? Varför? Svar ja, det ska vi. Vi har fått en fråga jättemycket. Anledningen till att det inte har släppts en recension tidigare av det är mycket för att de nya Sune-filmerna, i alla fall Sune vs. Sune som vi har sett, har varit mycket bättre än den tidigare Sune-trilogin som släpptes. Så att det hade behövt vara väldigt annorlunda recensioner. Ja, jag har börjat skriva på Sune vs. Sune nu, men det är svårt att svara på exakt när den kommer att släppas, men den är påbörjad, så att vi kommer att recensera dem. Så det är yes. Sen har vi 20 kronor från Stoof Poof som frågar, vilka är era topp 3 Monty Python sketcher? Oj. Det är svårt. Jag vet inte om jag kan komma på 3 bara så här på rak arm. Nej, eller hur?
Jag kan inte komma på uppsidan. Jag vet inte vilka som är mina favoriter. Men... Det är den här Ministry of Silly Walks. Tyckte man jag var tokig. Ja. Jag har inte sett den på 10 år. Nej. De har det är mycket av de grejerna som inte jag har sett på 10 år. Ja, exakt. Jag tror att säga det som en rättvis lista nu. Men det är svårt. Men jag tror en av mina favoriter då i alla fall var... Vad heter den? Argument Clinic. Där de typ... Mm. Alltså det kommer inte gå att beskriva det. Men sök på det på YouTube. Den är rolig. Sen är det väl... Okay. Sen vet jag inte. Känner inte igen alltså. Nej. Vi litar på det. Ja. Precis. För jag har ändå sett... Jag har inte heller sett så riktigt allting som de har gjort heller. Så jag är ändå dålig. Ja, nej, jag tror att jag såg i alla fall 2 eller 3 säsonger av... Alltså Flygande Cirkusen. Men jag såg nog aldrig klart hela. För du hade det på DVD för mig. Mm. Ja, det har jag fortfarande. För vi, det var ju typ så här, när vi var hemma hos dig några gånger så satt vi och glodde på dem, minns jag. Men jag minns inte alla sketcher. Nej. Mm. Nej, det är sen har vi 20 spänn från Manlighetens ledare. Tack så mycket. Vad tycker ni om Djungel George? Jag har faktiskt aldrig sett Djungel George- filmen, filmerna. Nej. Aldrig. Faktiskt aldrig. Nej, nej, nej. Jag har missat riktigt, riktigt bra film. Tyckte riktigt jag när jag kultur. Var lite, i alla fall. Ja, jag vet inte om jag har sett den hemma hos dig, Bassa. Mycket möjligt. Jag tror det. Den tyckte man ju om på den tiden. Jag har inte, alltså, Djungelår som jag inte tänkt på. Nej, det är lite så. Tydligen så är det ju Weird Al som gör themesångarna. Fick jag reda på typ 10 år efter jag såg filmen. Han har gjort den. Det är en fet. Då lär jag ha hört filmsången, men inte sett det. Ja. Hmm. Men det var ju, man gillade det här skämtet. Att de så här skulle gå över en ranglig bro. Och så bara, shit, så ska det gå. Och så trillar de. Och sen bara vaknar han med ett plåster. För att superhjälten kan ju inte dö. Det var ju right up ens alley när man var 12. Ja. Jag gillar det fortfarande alltså. Absolut, gillar Djungel George, det står jag för. Ja, men då kanske den är sevärd. Kanske får ta mig en titt på det. Kan vara. Okej, fråga till Felix här. Marcus Axelsson. Felix, vilken är din favoritbar på Andra Långgatan? Alltså, jag har inte varit där tillräckligt mycket för att riktigt kunna säga att jag har en favoritbar. Jag minns inte ens vad de jag var på hette. Alltså jag har ändå varit, alltså jag var där när jag precis hade flyttat till Göteborg, var jag där ett par gånger. Mm. Men jag minns inte, seriöst, jag är ledsen. Jag har inte fått den mycket här frågan på varje Q&A typ. Vi har fått någon fråga relaterad till Andra Lång typ nästan varje. Ja. Och jag har kunnat svara på den lika dåligt varje gång. Ja. Så att, har du inte varit där än? Jag är ledsen. Har du inte varit där än? Nej, jag har ju varit där, men inte tillräckligt för att... Ja. Jag är inte så rutinerad, va? Jag är inte så rutinerad. Mm-hmm. Sen har vi 20 spänn från Medifilm. Tack så mycket. Bästa utländska film. Bästa film. Jag skulle säga alla filmer av, vad heter han, Chan-wook Park, som har gjort Oldboy, The Handmaiden och så vidare. Alla de filmerna skulle jag räkna som bästa utländska filmer. Det är typ mina favoritfilmer någonsin. Jag gillar dem jättemycket. Ja. Vad skulle ni säga? Ja. Jag såg Jojo Rabbit. Såg jag igen nu häromdagen. Ja. Och den är ju riktigt bra. Den är ju super. Och sen Happiness brukar jag ju säga också. Också en jättebra film. Ska man säga en svensk också då? Eller, det är svåra. Ja, det är. Det är svåra, ja. Det får man fan tänka lite. Ja. Jag får suga på den karamellen. Vad säger Basse? Mm. Alltså jag tror utländska är nog ändå typ Sagan om ringen. Hela den trilogin. Mm. Bästa svenska. Ja. Djungel George dock heter det. Den svenska dubben av Djungel George. Den räknas in. Då. Den svenska dubblingen av Djungel George. Den är riktigt grym alltså. Ja. Mm. Fan, nu täcker du Ysma, Felix. Nej, oj shit, förlåt Ysma, det var inte min. Ska vi se, sen har vi 20 danska kronor från Viktor. Jag bor i Danmark, lol. Oj shit, det visste jag faktiskt inte. Nej. Ja, men då förklarar du de danska kronorna då. Ja.
Så att ja, men det var nyheter för mig att du bodde i Danmark. Ja. Vem är dansk nu? Ja, precis. Jävla dansk jävel. Ja. Sen har vi 119 spänn från Lord Itkos. Jo. Trump versus Biden. Vad tror ja, ni? Du. Oj, oj, oj. Ja, tror du det ni? Går? Ja, alltså jag såg bara pyttelite av den här debatten. Jag fick fan huvudvärk. Alltså jag kunde inte se särskilt långt. Jag försökte hänga med. Ja. Jag bara, nej. Vet du vad? Det här det räcker för mig alltså. Ja. Så att, nej. Jag har gett upp på det där nu alltså. Ja, det fanns en tid när jag ändå hade lite koll på så här presidentdebatter, liksom hur det gick. Nu är det många år sedan va? Men jag har ju ingen lust att göra det igen. Just nu alltså. Nej. Nej. Alltså jag har också typ där kunnat vara intresserad av amerikansk politik en del. Mm. Men nej, alltså det, jag bara skiter i detta faktiskt. Det får gå hur åt helvete det vill. För det, de förtjänar nästan det vid det här laget. Typ. Om du skulle betta, Felix, vem tror du vinner? Vem som vinner? Jag kan verkligen inte betta. För att alltså det typ när Trump blev så här president. Mm. Det var, jag trodde ju aldrig på 1 miljon år att det skulle kunna ske. Liksom. Inte alls. Så att, nej, jag trodde verkligen inte det. Ja. Jag hade så här. Det kommer aldrig ske. Och det hände. Mm. Så att jag känner att jag kan inte förutse alls. Nej. För jag tänkte ändå att det var typ 50-50. Alltså det var ändå ganska stor sannolikhet att det skulle hända. Men nu känns det som att det är nog rätt kört. Men vi får se, vad är det en månad kvar? Båda kan ju hinna. Ja. Alltså, sen tar det också lite tid efter själva valet också. Innan det slutgiltiga vad ska man säga, resultatet kommer ut. För det är många som kommer att rösta via, alltså genom så här brevröstning liksom. Och det tar längre tid att räkna sånt. Så att det, vi får se. Ja. Men som jag tänkte på. Det var ju någonting om att Trump hade minskat liksom i opinionsundersökningarna fram tills han fick corona. Och då liksom typ vände det igen. Eller? Who knows? Alltså jag tror att han har minskat ännu mer sen dess. Han fick ingen sådana sympatiröster redan, verkade det som. Det blir ännu sämre. Ja. För alltså, han har ju också så här försökt... Det är ju typ... Nej, men alltså, att det går sämre, det handlar om så här 0,5%, 1%. Så det är ju nästan nyheter om ingenting. Liksom. Så att det... Ja, precis. Ja, det är sant. Jag vet inte rätt. Men alltså, han har ju verkligen försökt också typ så här upprätthålla någon bild av att jag är fortfarande igång alltså. Men det känns ju typ så här, de här klippen de har filmat med honom när han går upp för trappan här och typ ställer sig på balkongen, känns som att han är jävligt shaky ändå alltså. Så att han hade fan inte corona, så jag tror inte det. Tror inte det. Alltså, konspirationsteori här och nu alltså, shit. Ja, alltså den vanliga konspirationsteorin är ju tvärtom att han var mycket värre där han. Att nu är den body double. han har redan gått bort och de har redan satt in en, så här, en robot. Precis. Som gör det. men alltså, att han låg inne 3 dagar, 4 dagar. Alltså, jag tror det var en så här taktik, bara så att det gick lite dåligt, vi måste göra någonting. Ja, men nu ska jag visa att jag tar corona på allvar. Tills jag har det. Fast det blir snarare att han inte... Det var ju snarare att han inte tog det på allvar, för efter sen så har han liksom sagt bara att typ så här, var inte rädd för corona, det är fan inget att bry sig om. Ja, okej. Okay. Ja, men då är det mer i linje med vad han har sagt innan. Men det är väl att han har ju fått de absolut bästa medicinerna och sånt som kanske typ ingen annan har råd att få. Och då kanske det är lättare att återhämta sig på ett par dagar. Då kanske till och med corona är lite gett. Han bara, fan vad nice corona var han då alltså. Fan, kan inte sjukla i ditt. Fan vad nice. Ja. Vad klagar alla på? Ska vi... Han vet inte han hade det. Sjuk konspirationsteori där. Byta ämne. Ja, vi får gå vidare till nästa grej. Ska vi se. 20 spänn. Ska vi se. 20 spänn från Medifilm. Har ni sett... Azab, vad det nu ska stå för. En svensk lågbudget långfilm. AZAB. All Zombies Are Bastards, kanske. Kanske. Jag har inte hört talas om vad som heter. Nej, jag har ingen aning faktiskt. Nej, inte sett. Kolla. Vi missade en fråga där. FPX Productions.
kan ni recensera Panik i tomteverkstan? Ah, inte sett. Sett mycket lite. Kanske, alltså jag vet inte. Det, för det är inte det, om jag typ så här, det är väl en julkalender, eller hur? Vet inte, faktiskt. Jag minns fan inte. För det jag kollar ändå julkalendern varje år, så jag har för mig att det är det, att jag har sett den faktiskt. Men kan vara. Ja, jag vet inte. I don't know. Alltså. Ska se. Vi har två stycken utan kommentarer. 30 spänn. Nej, det var så. Det är inte utan kommentarer. Nej, där är det där kommentar. Men det är ju morsekod. Jag vet inte, vill du dechiffrera det? Ska vi säga nu då? Kort. Jag har ju varit mycket ute till havs där det är morsekod som gäller. Jo. Ska vi säga kort, lång, kort, lång. Ja, det är ju hej Montefianton, hur är det? Det vet ju alla. Nej, jag har verkligen noll. Men det är säkert något spännande. Går det typ så här, bara typ kopiera in det typ så här, och prova. Google Translate, både Morse code translator. Kör du fel? Vi har också 59 spänn från Fjunbollen 13 utan kommentar. Tack så mycket. Ska vi se, det som står är en till korv, bro. Så att jag antar att det är en till nice. Biltema korv, som de menar då. Ja. Ja, men det gick. Och det omsätter det i alla fall. Det var ju nice. Mm-hmm. Ska vi se. Det är bra att ni döljer det för liksom media som övervakar det här. Dechiffrera våra hemliga budskap. Tycker alla ska börja skriva i morsekod nu, så att ingen kan. Ja, jag tänker det. Alltså. Det är det de NordVPN har. Vi kanske ska börja i morsekod också. Ja. Vi sitter och säger lång kort, lång, lång, lång kort. Det är det de VPN gör, va? När man köper en sån VPN-tjänst. Det är bara att de tar all dina data och sen så sitter någon där och bara knappar in morsekoder som översätts. Precis. Som kan läsa det. Jävla jobb de gör, alltså. Ja. Det är ju sjukt. Underskattat. Mm-hmm. Okej. Okay. Ja, nu har vi några stycken här. Ja. Ska vi se. Vilka har vi missat? 100 spänn från Bamsebud. Yes. Vi spelar i Korpen, som är den sämsta ligan som finns. Vi spelar i den sämsta divisionen. Vi ligger sist, och det är det sämsta i laget. Old school Montefiandre här, inom parentes. Ja, det är classic replik där, alltså. Från Haute i Göteborg. Där har vi den favoritfilmen från Sverige, verkligen. Favorit svenska film. Ja, fan. Verkligen. Ja, den håller än idag, alltså. Mm. Ska vi se, sen har vi 20 spänn från Flora Violin. Tack så mycket. Hur viga är ni? Kan ni gå ner i spagat? Oj. Ni är bäst. Tack, tack. Nej. Inte, kan verkligen inte det. Knäcka något. Nej, precis. Jag har faktiskt börjat med yoga nu. Jag har gått på typ 5-6 pass. Ja. Men då har man ju märkt att man inte är speciellt vig. Men jag jobbar på det. Snart, kanske. Om några år. Om jag håller precis, i, så kanske jag kan gå ner i spagat. Upp till bevis i någon stream sen i framtiden. Ja. När det har lyckats. Ja. Jag får göra som, vet han, Jean-Claude Van Damme. Vi är så här split mellan två lastbilar som han gör det. Får du göra det till nästa stream. Ja. Mm. Jag tänker om man så här bygger två så här lådor av typ snusstockar. Och så kan jag passera mellan dem. Ja. Precis, ja, men där har du ju en lösning. Alltså, som rullar på varsin skateboard ner från backen. Obehagligt. Ska vi se. Sen har vi 50 spänn från Manlighetens ledare. Tack så mycket. Weird Al Yankovic gjorde även intro till filmen Spy Hard. Men Leslie Nielsen tänker jag att du menar. Vad tycker ni om den? Ja, alltså den är väl... Okej, okay. Jag tror det är en sån film som typ så här inte riktigt har åldrats så bra. För jag minns att jag såg den igen. Så jag gillade den jättemycket när jag var liten. Sen såg jag den igen och bara... Vad kan du göra på den, Felix? Jag för mig det. Vi typ stängde av mitt i. För vi typ bara tyckte den var lame. Typ. Ja. Nej, jag tyckte med, det är väldigt så här, jag tyckte med det var bra när jag såg den. Men det är också 10 år sedan minst, om inte mer.
Så att, gillar den då. Nu har jag ingen aning. Nej, ja, men det, jag tycker det är, även typ så här nakna pistolen filmerna har fan inte åldrats bra. Jag tycker det är, alltså, det är lite för knaskul för sitt eget bästa ibland typ. Och det är typ, jag tycker det faller platt ofta. Det finns roliga skämt såklart i dem. Jag typ så här, gillar dem jättemycket när jag var liten och så här. Men jag vet inte, jag tycker inte de håller lika bra längre faktiskt. Det är det. Kan vara så. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från Happy McHam. Mm. Kommer ni göra fler brisavsnitt? Ja, vid något tillfälle, osäkert när, efter corona någon gång, kan vi väl säga. Så att ja, det kommer vid något tillfälle. Yes. Sen har vi 9 spänn från Andreas Synderdal med en sjuk så här, smiley med solglasögon. Tack så mycket. Tack så mycket. 9 coola spänn. Tack, ja. Yes. Sen har vi 20 spänn från RDevStuff. Tack så mycket. Brukar ni bada tillsammans i era pengar efter livestreams? Ja, fan. Ja, de är ju digitala för det första, så att det är ju lite svårt. Nej, vi har ju ingen sån här. Sitter på varsitt par VR-glasögon. Simulerat Joakim von Ankas pengabingen som vi hoppar i. Simulator. Varje gång. Varje gång. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn. Det är mesta Biltema-kurva. Ja, det är det. Ja, precis. Vi har ett stort konto där för Biltema-kurva. Så att, eller det är snarare så att det mesta tar YouTube. Så att det är ju... Ja. Och resten går till Biltema-kurva. Ja, så att, nu vet ni det, va? 20 spänn från Neonic Pretty. Festen 3, Don V versus Ebba Busch Thor. Alltså det hade man ju velat se. Alltså. Det är rap-battle där alltså. Sjukt. Ja, det hade varit sick. Ja, men det... De har ju faktiskt börjat spela in festen säsong 3. Har de det? Ja, men då har vi nästa recension Kira då. Nej, fy fan, jag inte vill det alltså. Det, jag menar, jag är snart klar med säsong 2 och så är det redan dags för säsong 3. Man bara, nej tack alltså. Nej tack. Ska vi se, de har missat jättemånga här. Vi har 20 spänn. På många superchattar här. Vi har 20 spänn i alla fall från George R. Carmichael som undrar vilken vi tycker är den bästa reality-serien. Hans favorit är Wahlgrens värld. Wahlgrens värld. Ja du, alltså... Jag kollar inte på någon. Den enda jag har kollat på sistone är Terrace House. Det är typ en japansk reality-serie. Det är mest typ så för att den känns inte så, vad ska man säga, alltså den är ju fake typ, alltså det är den. Men den känns inte så fake som många andra reality-serier känns. Och det är många som beskriver den som en reality-serie för folk som hatar reality-serier. Så att jag skulle rekommendera den. Den är ganska typ så här, det är ganska långsamt tempo, händer inte jättemycket spännande egentligen, men man fastnar ändå i det typ, man kan inte sluta titta. Så att, would recommend. Räknas Paradise Hotel som reality, eller? Ja, det gör det. Ja, det är väl det. Ja, men det kollar jag på. Tycker det är, man fastnar i det. Ja, men det är det som är problemet med reality-serier, att det är fucking skit. Men man fastnar väldigt lätt i det ändå liksom. Så att det är trist. Jag känner inte igen mig i det, att man fastnar i det. Men håller med mig, det är skit. Men du kanske lyckas hålla dig borta från honom ändå, så att du har inte kunnat fastna. Men så här, alltså om vi tre skulle träffas och kolla en säsong på Paradise Hotel tillsammans, vi hade haft skitkul. Det hade varit the time of our life. Jag tror ändå det. Jag har sett lite av Paradise Hotel. Ja. Och alltså det, alltså ja, jag kan se det, jag kan det. Alltså, jag kan se hur det skulle kunna vara kul. Ja, alltså, och se det tillsammans med någon annan. Jo, precis, i liten mängd dock alltså. I en liten mängd då i så fall. Jag tänker en hel säsong. Det känns ju som att då är man ju hjärndöd när man är färdig. Men, liksom. Ett par avsnitt. Ja. Det, fast vet du, vi kör nu på din födelsedagsfest. Så kör vi kolla genom alla avsnitt av det. Ja. Bra procent till dig. Ja, tack Felix. Varsågod. Ja.
Ska vi se. Sen har vi 100 spänn från Christian Gustafsson. Mm. Vad snusar Johan för snus? Jag antar då att det är för snus idag då, för det skiftar väl lite liksom. Dagens liksom. Ja, jag har den här. Idag snusar jag Lundgren. Skåne, Slim. Jo. Ja. Fint ska det vara, ja. Ja. Och just. Nu har jag råd med några doser till där. Tackar, tackar. Du kan snusa i nästa stream också. Oj, oj. Fan vad gött. Precis. Så det är gett. Alltså, vi missar så jävla många. Vad har vi missat? Vi har missat 10, ännu fler. 10 stycken nu typ. Vi får det är mätta nu. Gå för snabbt. Andreas Synnerdal. 152 kronor. Tack så hemskt mycket. Vad blir nästa film ni tänkt se på bio? Ser ni fram emot nya Dune-filmen? Nästa film jag tänkte se på bio har jag inte bestämt än. Det beror på vilken som vinner nästa omröstning på Patreon, va? Den har vi tänkt se. Fast nu verkar det typ inte gå några filmer längre. De har typ gett upp nu. Efter Tenet så visar de inga längre. I alla fall inte här. Alltså här går det filmer. Det var väl den här James Bond-filmen sköt väl upp igen. Den skulle jag kommit typ nu. Men Dune blir också framskjuten. Har jag för mig. Ett år. Vilken sa du? Dune. Aha, ja. För den, jag såg lite av trailern och den verkar ändå väldigt lovande. För det är från han som gjorde... Mm. Vad fan heter den? En annan sån alienfilm. Det här det kommer ett rymdskepp som bara landar och så är det typ några så här bläckfiskliknande aliens som talar ett annat språk. Vad fan heter den? Mm. Han heter Denis Villeneuve i alla fall. Han som gjort den. Han har inte hört talas om, tror jag. Jag har för mig att det är han som gjort Annihilation också. Den här Netflix-filmen. Ah, den har jag talat om. Ja. Så att det vet jag vilken det är. Mm. Dune. Ja, nej. Vad fan heter den andra? Men jag ser fram emot den i alla fall. Jag kommer nog. Ja. Jag har inte sett trailern än, så att jag vet inte riktigt. Mm. I don't know. Jag har inte sett den gamla Dune-filmen heller. Nej, inte. Eller läst boken eller något sånt där. Så att... Jag läst ett kapitel av boken. Du sa att du har läst boken? Jag läst ett kapitel av boken, men sen så har jag inte kommit längre. Ja. Ah. Den var så trögig. Så att, ja, det var lite tung början, tycker jag. Men, får se. Kanske ger den en chans till. Ja. Ska vi se. Sen har vi 10 spänn från Live Lessman. Utan en kommentar där. För jag tror att man inte kan lägga till kommentar om det är under en viss summa. Jag vet inte riktigt. Det är nog därför det är många som inte kommer med någon kommentar. Men tack så jättemycket. Ja. Tack så mycket. Niklas Odén, 100 spänn. Oh shit. Hej och tack för att jag fick vara en del av det som gjorde att den blomstertiden kom och fick 10 av 10. Ni är fina. Du är fin, Niklas. Så det var därför du fick det också. Så att, precis. Varsågod. Värd varenda poäng av de 10 av 10. Precis. Den hade fått 0 av 10 annars. Det är ju det. Alltså. Det är ju det. Så att, varsågod. Ska vi se. Sen har vi 50 spänn från S97. Är det någon sån här Volvo-modell? Volvo S97? Det är det inte, va? Tänk på S60, S97. Ja, precis. Nej, jag tror inte det. Det kan ju vara en sån förkortning. Man har en S60 från 97. Då har man en S97. Om man kan, va? Det är lite kul. Så kan det vara. Ska vi se. Varför tror ni att många svenskar ser USA som ett coolt land? Jag blev typ mörkrädd när jag såg avsnittet om vapenlagen i På gränsen med JD på Viafree. Har inte sett det. Men jag tycker verkligen inte USA är ett coolt land. Och jag förstår inte heller varför många skulle tycka det. Det är som att man kan djupdyka det i timmar. Alltså. Men... Ja, verkligen. Ja, verkligen. Det finns så mycket som... Det finns så många problem de har som hade gått ganska lätt att fixa, faktiskt. Och det är typ så här, så frustrerande att sitta utanför och se det. Liksom så här... Bara, de här problemen hade ni kunnat fixa. Typ. Jag vet inte. Som du säger, bara, så man kan verkligen djupdyka på det mycket mer. Men... Ja. Mycket av det har nog bara att göra med att men, alltså, så mycket av all kultur kommer därifrån. Liksom. De är ju den största alltså, efter andra världskriget. De räddade oss. Och sen har vi bara älskat USA. Cowboysar och sånt. Och sen bara... Men det den vägen är... Det känns ändå som att det just nu i alla fall så är det ju en mycket sämre bild av USA. Det är inte så många som så här bara, USA, fan vad de är bra alltså. Det är inte så många som tycker det längre. Skulle jag bara så här. Jo. Nej, precis. Bra kan tro, men sen är det väl lite också att alternativen är ju typ Putin och Kina, så att mena vilka andra vilka de är ju, det är ju lite alternativ, alltså, liksom. Vad snackar du? Ja.
Det är ju skitbra. Ja. Nej, men det... nej, jag förstår inte heller riktigt varför man skulle gilla USA, faktiskt. Ska vi går vidare där innan vi drar ut till för långt. Vi går vidare. Innan jag tar en sekund. Sen har vi 20 till danska kronor från Victor där. Tack så mycket. Sommaren är över. Vet ni vad jag behöver? En fortsättning på den där grymma versen du påbörjade. Ja, jag vet inte. Är det någon referens eller någonting? Jag missade nog det där helt. Det gick helt över mitt huvud, tror jag. Sommaren är över. Bekant, vet ni vad jag behöver? Ja, känns som någon sån... fan, det är ju en utflykten-låt. jo. Jag kom på det. Ja, du kommer på det nu. Sommaren är över. Vilken låt är det? Det tog lång tid. Jogga Bonito är det. Ja. Vänta, fan, jag har gjort en jävla remix på den låten, så jag får kanske också lite sekunder. Ja, det var dåligt att möta. Frågan är ju en kram, det är nästa rad. Mm-hmm. Yes. Och det har man svarat också. Hallå, undrar hur många danska biltemakörer vi har råd med nu, alltså? Jo, ja, det är fan frågan. Undrar om det ens finns några danska biltemakörer, det är ju de måste ju ha, alltså, är det... pölsar, eller alltså att köpa pölsar i Danmark är mycket, mycket dyrare än biltemakörer. Och borde ha någon budgetvariant också. Någonstans. Tycker man ju. Biltemakörer. För ett civiliserat land, liksom. Ja, precis. Ja, ja, men vi får efterforska det. Nej, så vi kan smaka. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från Björn Beef. Kontroversiell fråga. Förvarar ni bröd i kylen? Nej. Varför skulle jag göra det? I frysen ibland, ja, i kylen. Precis. Ja. Kylen är väl lite onödigt mellan ting där, kan jag tycka. Ja. Skönt att vi är överens. Ja. Nej, det känns inte som att bröd blir bra av att vara i kylen. Nej, det är verkligen inte. Ska vi se, 20 spänn från Anders Lindroth. Tack så mycket. Var Östersund i fjol eller Norrlands debut? Jag är helt dum i huvudet. Var Östersund i fjol er Norrlands debut? Ja, herregud. Det var det. Eller? Ja. Eller vänta, jag har ju varit i Örnsköldsvik. Så det var väl... Det är ännu längre upp. Precis. Nej, men för mig var det första gången som var i Norrland. Överhuvudtaget. Ja, samma här. Jag var uppe i Dalarna. Det är det nordligaste, annars tror jag. Så att jag är inte så långt upp egentligen då kanske. Nej. Det finns ju mer ovanför det. Ska vi se. Sen har vi 59 spänn från Fjunbollen 13. Kommer ni recensera några skräckinjagande dåliga filmer nu i oktober? Det fanns ingen kommentar innan för jag vet att Superchat fungerar. Aha, okay. Det kommer vi göra, åtminstone en. Och det, vi har i en tidigare stream sagt vilken det är också. Det är, vad heter det, Mysteriet på Kyrkogårdsön. Är det väl den heter? Precis. Så jag inte typ så här fel namn. Men den blir det i alla fall. Och den kommer ut den 31 på Halloween. Så se fram emot det. Och innan det kommer det ju en till recension också. Så att det finns mycket nu i oktober att se fram emot. Precis. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från David Hagström. Isdraken, recension när? Gav den till er på Närcon. Vi har faktiskt inte hunnit se den. Vi har så många filmer så att vi har liksom inte hunnit se igenom den. Men vi har fått många önskemål om Isdraken genom åren. Så att vi borde nu se den vid något tillfälle. Yes. Sen har vi 50 spänn från Oliver Rix 21. Arbeiter, hörst du snischt? Tyska, jag vet inte fan vad det är. Det är någon socialistisk kampsång. Jag googlade snabbt. Okej, Oliver Rix. Och lite så här, är det en nazistisk låt eller är det någon arbetar så här kommunistisk stället? Okej. Ja. Jag har ingen aning. Politik i chatten idag. Så. Ja. Ja, det är ovanligt. Jag försöker undvika. Är det lite valfeber i stugorna? Ja. Verkar så alltså. Ska vi se. Sen har vi 50 spänn från Malin. Tack så mycket. Upptäckte idag att det finns en bok som heter Bulle Bävers hemliga ingång. Släkting till Balle Bäver. Det är mycket möjligt alltså. Är det inte den Bulle Bäver.
Vi har fått någon sån här barnbok på någon fanträff där någon hade typ fyllt i eller strukit över en bokstav i en, så någon karaktär som heter var en bäver typ. Det kan vara det kanske. Det var kanske den då. Ja. För ja, bulle, alltså bulle är ju ändå, alltså vad ska man säga, det är ganska lätt att konvertera det till att bli balle. Det är bara liksom vet du det, dra ett streck där vi ut liksom, så har man ju fixat det. Ja. Så att det är mycket möjligt. Jag minns inte riktigt. Men. Ja. Ska vi se. Sen har vi 50 spänn från Rasmus Jonsson. Tack så mycket. Mm-hmm. Hollywood kommer till er och ber att välja en gammal svensk film som ska få en stor påkostad amerikansk remake. Vilken film väljer ni? Stort fan av er. Tack så mycket. Tack Corona. Ja. Det där. Lätt. Tack Corona. hela serien. Ja. Dock, alltså det är dock en intressant fråga, för typ så här, det finns ändå, det känns som att det finns många svenska filmer som hade varit så här kul att se som någon sån superseriös Hollywood remake liksom. Frågan är vilken. Ja. Är det alltså, Sean Banan i Sjöntrycka? Ja. Vad hade varit motsvarigheten? Mm. De hade fortfarande kört med Sean Banan. De hade liksom fortfarande kört med honom. Men jag kan ändå tänka mig typ, alltså någon sån här typ Pippi Långstrump-film där de är ute på äventyr och sånt. Hade kunnat funka rätt bra. Att det liksom har lite mer budget. Typ de här när hon springer runt med ett flygplan så att det börjar flyga. Typ. Det ser väl bi ut nu, men... Ja, alltså det tror jag nog. Det skulle nog liksom genuint kunna funka. Ja. Men jag tänker annars typ så här, om de skulle göra någon remake på Beck eller någonting, och typ så här, göra det på engelska. Riktigt det skulle liksom bli så jävla töntigt, lökigt verkligen typ. Ja. Så det skulle... Det skulle vara något som hade varit... För det skulle nu kunna vara intressant att se på engelska. För men de har väl gjort typ så här Wallander på engelska. Det är väl verkligen supertöntigt. Eller är jag helt ute och cyklar? De var ändå ganska bra. I England. Ja. Har de det? Ja. De var ändå ganska bra, har jag för mig. Alltså det som var dumt var ju att han pratade ju alltså brittisk engelska. Så det var en massa statister som pratade med väldigt tydlig svensk brytning. Så det var väl lite dumt. Men alltså själva produktionen i sig var ganska bra. Liksom. Okej. Ja, för jag har bara sett typ så här trailer till det och bara så här kände typ fan vad tramsigt det där är typ. Ja. Men jag kan ha fel. Jag har ju faktiskt inte sett själva allt typ och sånt. Vänta. Ska vi se. Vi har 50 spänn. Vad skulle du säga om så? Nej, pappa. Okej. Okay. Vi har 50 spänn från George R. Carmichael. Vem i ert gäng är den söta badboyen, den mystiska ledaren och så vidare? Felix är min bias. Vi borde ta en Arboga 10,2 på andra lång någon gång. Jag säger bara nej tack, jag vill aldrig dricka Arboga 10,2 någonsin igen. Jag har gjort det en gång och aldrig igen. Jag hatar den. Smakar för jävligt. Ja. Men ja, vem är den söta? Är du vem bad är badboyen, Felix? Oj, oj, oj. Är jag badboyen? Känner du dig som bad boyen igen? Jag känner mig mer som den mystiska. Ja, men det... Okay. Nej, Felix, du är ju bad boyen. Är jag bad boyen? Okej. Okay. Sitter och hatar på filmer. Ja, jo, det är lite bad boy där. Alltså. Det är taskig. Den söta är ju Ysma. Ja, precis. Man ser den i bild, va? Man ser inte så mycket av Ysma, man ser bara en sån här riktigt suddig, precis där, ja. Men där ligger alltså en katt där. Precis. Om ni undrar vad den där bilden är på siktet är. Liksom. Precis. Det skulle kunna vara en liten säl. Ja, en liten. Stängt upp en säl där uppe i katträdet. Liksom. Mm. Okej, någon som skriver att vi är typ så här 10 superchats för senare nu. Och ja, det är vi. Nästa är från Andreas Synnerdal. 347 spänn. Tack så mycket. Jävlar. Och hans fråga är, är inte vägens hjältar reality? 27 frågetecken. Det är sant. Ja. Då är det såklart. Mm-hmm. Ja.
Jag kan inte fatta att vi missar det alltså. Det är klart. Det är klart det är reality. Så då är det helt enkelt. Den är ju etta, definitivt. Mm-hmm. Ja, ja, jag känner att Vägens hjältar är en egen liga från alla andra reality-serier. Det är liksom ännu mer äkta, liksom. Mm. Så att det är nog därför vi inte räknar med den liksom. Precis. En egen liga. Det skulle säga innan, bara kort shoutout till Varan-TV och deras så här, när de gör amerikanska Hollywood-varianter av Astrid Lindgren-filmer. Det är fan just det. Otroligt. Ja, ja, ja. De är för det, det är väl till flera stycken olika som de gör då, typ så här Emil Lönneberg och allt möjligt. Ja. Det hade nästan glömt. Exakt. Kolla in det alltså. Det är fan på tal om svenska filmer som borde göras i USA alltså. Där har vi bra grejer. Ja. Definitivt. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från Raffner. Jag köpte premiär kokkaffe. Råkade koka hjälp. Åh nej alltså, man får ju inte koka premiär kokkaffe, det vet vi alla alltså. Vanligt misstag. Mm. Det var ju från den här videon med reklamfilmer från 70-80-talet som vi kollade på. Mm. De hade något kokkaffe och så, den får absolut inte koka. Man bara, varför heter det kokkaffe då, ja, dingus. Det är ju... Så att ja. Marknadsföringsmisstag alltså. Ja, verkligen. 20 spänn från Steve S. Måste man fråga? Nej, Steve S, det måste man faktiskt inte. Helt okej att bara sitta och lyssna. Mm. Så du slipper. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från Live Läsman. Tips. Recensera Dunderklumpen och Flåklypa Grand Prix. Flåklypa Grand Prix har jag aldrig talat om. Inte jag. Nej. Låter fett. Mm. Kör en snabb googling på den, va? Dunderklumpen Flåklyp. Har vi fått tipsad ganska ofta. Fortfarande. Ja, det får vi. Nej, den, alltså, ja, vi får väl se om vi ser den, men den... Nej, norsk stop motion film. Flåklypa Grand Prix, den ser ju helt jävla sjuk ut, den här flåklypa. Kör upp någon bild på, alltså... Flåklypa. Alltså. Där är en, alltså vad i helvete. Där är någon snubbe som har typ så här... Hår i hela ansiktet, typ. Riktigt sjukt. Ajajaj. Ja, okej. Vad fan är det? Den ska visa upp. Ja, men herregud. Det är ju fasansfullt. Ja, det är verkligen fruktansvärt. Ja, nej, det kommer snart en bild här på den här, va? Mm. Ja, nej, men den ser ju lovande ut. Kan det vara typ Norges lite mer actionfyllda skrotnisse? Typ. Skrotnisse och, det... och bilar kombinerat där alltså. Ja. Verkar det vara. Ja, vi får där. Titta på det här mardrömsmaterialet. Det är ju fasansfullt. Ja. Fy fan alltså. Ja. Nej, det där är horribelt. Man är lite rädd bara man ser det där. Typ. Ja. Det är mycket värme i de blickarna. Alltså. Ja. Trygghet. Så mycket mord i de blickarna. Jag ser 20 spänn från Albin 129. Felix, vad tycker du om Jan Eriksson på GU? Alltså på Göteborgs universitet. Aha, jag läste musikvetenskap innan. Ja, jag hade honom i musik, vet det, musikteori, musikhistoria och någon grej till. Jag tyckte han var väldigt bra faktiskt. Jag tror av de lärarna som jag hade när jag gick där, så var han nog den bästa. Det kändes som att han hade väldigt välstrukturerade lektioner och typ så här, man lärde sig väldigt mycket, typ. Så jag gillar honom väldigt mycket faktiskt. Det var dock andra lärare som inte var lika bra, men jag ska inte nämna några namn. Häng ut dem i livestream. Ja, men Jan var bra i alla fall, det får jag ändå säga. Yes! Ska vi se, 20 spänn från Viktor, eller 20 danska spänn. Bjuder på pölse om ni har vägarna förbi. Det låter fan bra alltså. Yeah. Vi kommer att tick you up on det alltså. Det får du fan hålla. Alltså jag kanske svär i kyrkan nu, men alltså dansk pölse är ju godare än Biltema. Jag tycker nog ändå inte att du svär i kyrkan där faktiskt. Jag håller nog med. Beredd att hålla med. Dansk pölse är väldigt god. Det är ett tryggt rum det här alltså. Ja. Mm, ja. Skönt att veta.
Men sen kanske inte alla utanför det här rummet håller med om det. Det är... Nej, nej. Men de kan man skita i. Exakt. Jag ser att Ysma reser ragg i bakgrunden här liksom, när hon hörde detta. Precis, som bara, fan. Ja, det enda maten jag ger henne är ju Biltema-korv som jag har mosat. Som hon får. Nej, men det finns så här kattmat på burk, Biltema-korv. Precis, färdigt. Ja. Så att, ska vi se. Sen har vi 20 spänn från R-Dev-stuff. Vem var statsminister 1940? Gustav II Adolf, eller? Någon? Ja, någon sånt. Ja, det var det Per sånt. Albin? Per Albin var det. Ja. 36 till någon gång efter andra skriget. Om jag inte är helt uppsatt. Ja då, Per Albin alltså. Jag kunde inte det här vara ett jävla quiz här, va? Ja, vi var färdiga med skolan alltså. Ja. Räcker nu alltså med skola. Sen har vi 50 spänn från George R. Carmichael. Tack så mycket. Ska bara rätta det där först. 32 var det, inte 36. Så, nu kan du gå vidare. Åsikt om stumfilmer. Det är synd att fler inte kollar. Det finns många bra och en viktig del av filmhistorien. Rekommenderar Soluppgång från 1927. Ja, alltså jag har definitivt sett flera stumfilmer som varit nice. Men inte så många ändå, skulle jag inte säga. Alltså, som jag har sett. Men det finns många bra där ute som nog inte så många tar sig tid att kolla på. Ja, men det är absolut filmhistoria. Men jag vet inte, de enda som jag har sett som jag kommer ihåg är typ så här Charlie Chaplin-filmer. Några stycken. Och det är många år sedan. Men det är... Ja, jag har inte sett mycket heller. Det här Battleship Potemkin. Där ni ser den. Ja. Ja, ja, jag var med, ja, jag var med. Du var med i den? Länge sedan. Ja, sjukt, jag glömde säga det. Nej, men det var ett projekt där vi skulle göra filmmusik till den. Men jag tror i slutändan gjorde jag ingen låt. Men jag tror Macke gjorde den. Alltså Battleship. Var inte det typ såhär apskaft? Jo, exakt. Men om det typ inte är den enda filmen jag sett. Kan vara så. Men den var rätt bra, som jag minns den. Ja. Jag det är en sån film som jag bara sett typ klipp från. Så typ så här, jag har ju liksom, jag har ju någorlunda koll på vad det är för film. Men jag har aldrig sett hela. Så att jag, nej. Ska vi se. Men ja, definitivt viktigt för filmhistorien. Så det finns mycket intressant att kolla in där liksom. Sen har vi 20 spänn från Arthurs Dominatus. Varför hjälper inte de som filmar? Och där hade vi den. Den är ju obligatorisk. Kommer vid något tillfälle. Och det är alltid en lika aktuell fråga. Det är, de hjälper aldrig. Så att, fan, det går de istället så här i nästa presidentdebatt. Varför hjälper inte de som filmar? Precis. Det var det som var problemet med debatten nu mellan Trump och Biden. Precis. De ställer aldrig den frågan. Det hade fiktat allt. Det borde vi göra så här, nästa val i Sverige. Det satt med huvudvärk. Vad är frågan? Vad fan? Ja, ska vi se. Sen har vi $1.99 från en bricka i spelet. Nej. Tack så mycket. Lyssnar ni på Slayer? Alltså, jag har hört en del av Slayer. Jag skulle inte säga att jag är typ så här tidernas största Slayer-fan. Men jag är ändå, alltså, jag tycker de är bra. Jag gillar dem. Jag vet inte. Nej, det är nice. Kul. Ja, jag lyssnar inte heller jätten. Man har väl hört. Det är väl långt som jag har Rain in Blood, va? Ja, klassiker, klassiker. Ja, klassiker. Den är ju fet. Nej, men jag vet, jag tycker att de är ändå nice faktiskt. Men, ja, alltså, absolut. Men jag har inte lyssnat så mycket. Men jag gillar deras grej. Ja. Jag backar det. Kul att de håller på. Det var det du tänkte säga. Ska vi se 50 spänn från Andreas Synnerdal. Tack så mycket. När blir det live Minecraft Midnight's Let's Play med era fans? Göteborg är bäst, men Skåne är inte illa. Och sen en massa emojis. Ja du, Minecraft Midnight's Let's Play. Alltså ja, det är fan frågan. För vi körde ju det vid något tillfälle, alltså nu är det något år som vi körde ordentligt. Men det är ju lite sån grej att man kör det mycket i några dagar och sen så när det inte är så mycket folk inne så det är bara
då slutar man ju talet typ. Ja. Men alltså, Minecraft är en sånt spel som jag typ ändå återkommer till väldigt ofta. För att typ så här, jag tycker jag kan ändå tycka det är typ så här lite avkopplande spel och bara sitta och så här, sitta och dödspela liksom. Men jag vet inte riktigt om vi kommer att köra någon minas let's play med det. Nej, det tror jag inte. Nej. Men nej, vi får se. Det, vi har inte redan tid att lägga så mycket tid på det som man brukar behöva göra när man väl kör det. Det blir många timmar om dagen när man väl kommer igång. Precis, och vi har ju, alltså vi har en server som vi spelade på tillsammans med några från psykakuten och ja, några till där. Som typ så här, vi ändå spelade ganska mycket på. Jo. Men det, jag tror att den är typ mer eller mindre övergiven nu liksom. Ja, ja. Att, det har den varit länge. Men ja. Jag tror den finns kvar i alla fall. Jo, jo. Så att vi får se. Kanske. Ja, kanske. Sen har vi 50 spänn från Sasse Daniel. God kväll gubbar. Fortsätt som ni är. Grymma är ni. Tack så mycket. Tack så mycket. Gillar ni Bergman och i så fall har ni någon favorit? Jag måste faktiskt säga att jag har sett väldigt få Ingmar Bergman-filmer. Jag har sett kanske, ja, jag tror bara det är typ en hel jag har sett någonsin. Ja, har du inte sett ens det? Alltså. Jag har heller sett mycket. Nej. Jag har nog aldrig sett Daniel Alexander har jag sett. Det är typ så här, alltså, jag har ju sett klipp från dem typ. Alltså, vad heter det? Så man har ju lite koll på vilka som är vilka och så här. Men, nej. Alltså, jag har inte riktigt satt mig in i det där faktiskt. Nej, inte heller. Det känns hemskt att säga. Eller jag vet inte om det är det egentligen. Ja. Men ja. Ska vi se. 50 spänn från S97. Tack så mycket. Flåklypa, Dunderklumpen och Skrotnisse såg vi alltid hos farfar hela min barndom. Våga inte förolämpa dem. Oh fuck alltså. Jag har inte förolämpat dem. Inte än i alla fall. Såg ju, eller lite förolämpar vi dem kanske. Men det såg ju lite läskigt ut. Får jag ändå säga. För jag har en kollaboration med hans farfar va? Så sitter han och pissar dem. Ja. Precis. Men jag bara kollar på sådana jävla hojtfilmer om han alltså. Ja. Det är bara med en nyanserad debatt liksom. Ja. Ska vi se. Sen har vi 100 spänn från Vivian. Tack så mycket. Skådespelaren till Carl i Barda hade lektion om mobbing i skolan. Var det då hur man ska mobba folk? Eller var det vet du, anti-mobbing? Min kompis har dåligt lokalminne så sprang ivrigt in i lektionen. Carl bad hon passionerat att gå och sa typ såna där personer. Aj. Ja, det är Carl från Barda alltså. Ja. Ja, men då kanske det var att han lärde ut hur man skulle mobbas ändå. Precis. Han liksom fortsätter därefter bara sådana där personer. Alltså. Ja. Det är dem ni ska mobba som fan alltså. Precis. Ja. Ska vi se. 20 spänn från George R. Carmichael. Tack så mycket. Galnaste fyllehistorien. Tror Johan sitter på en del alltså. Tror du det? Aj. Johan har några galna fyllehistorier. Det är alltså en julmust han dricker i bild nu och inte något annat. Mm. Nej, precis. Absolut inte. Har inte det galnaste alltså. Finns ju på film. Vilken film då? Oj. Shit. Ja, men, till exempel när vi var i Örebro. Ja, okej. Okay. Ja, det. Ah, jo. Örebro var ju en... Och där är ändå typ så här. Det är bara några procent av det som hände som är med på film. Alltså, eller som ligger på YouTube liksom. Mm. Det var en speciell kväll. Kan man säga. Ja, det var det. Ja. Men det var inte jag som var liksom mest delaktig i det där. Det vill jag ta avstånd ifrån. Ja, nej, alltså, ingen vet egentligen inte jag heller. Det var väl... Nej, alltså, det var bara vi som höll kameran. Fan, man är skyller ifrån den här alltså. Är det så illa? Ja, det är så alltså. Ja. Aj. Men ja, det var en spännande dag får man ändå säga. Ja, det var kul. Ja, tänker vi köra en repris på det när vi kommer till Örebro nästa turné. Eller kanske inte. Sen har vi 20 spänn från R-Devstaff. Sen har vi 20 spänn från R-Devstaff. Ja, det är snyggt. Ja, det är snyggt. Ja, det var mycket bra. Det var skoj. Ja. Det är bara att ta efter det här. Alltså. Mm. Ja, ja. Ska vi se. Julmust i oktober. Otroligt.
antar att du menar dig, Johan, som dricker julmust nu. Det är årets första, alltså. Eller denna säsongs första. Jag drack säkert i januari också. Men ja, Sojnos gör gratis reklam för dem, alltså. Jävligt god julmust. Jo, det är den bästa. Ja, ja, det är den godaste. Den är riktigt god. Ja. Inte sponsrade, men ni får gärna göra det för att vi genuint älskar Sojnos. Ja, absolut. Ska vi se. Hur kände Basse när han såg det ni filmade i Örebro när han skulle klippa i vloggen? Ja. Såg du någonsin något av det materialet, Basse? Ja, jag såg inte allt. För Felix han erbjöd sig att klippa just den och någon till. Just för att det var så mycket mög som jag... Jag var inte med när det hände. Och att titta igenom den skiten hade nog inte... Nej, hade tärt på för mycket. Nej. Det var typ 2 timmar. Det var smärtsamt för mig. Ja. Ja, det var runt 2 timmar, alltså bara när vi satt på, vad var det, Pictures eller något sånt vi var på. Ja, så vi bara satt där och typ snackade i 2 timmar och Figgen sa en jävla massa grejer, alltså riktigt konstiga grejer. Så det satt jag och gick igenom. Och som du säger, bara, så jag erbjöd mig att klippa det för att du skulle slippa gå igenom allt det skitet. Tacksam på det alltså. Ja, varsågod alltså. Jag ser att det är som är med i vloggen och pyter lite till, så att jag vet inte. Jag har missat något. Nej, jag tog ut de grejerna som var både roligast och typ så här gick och visade för allmänhet. Visa för folk. Ja, så att du såg det bästa. Ja, men det är intressant. Yes. Sen har vi 20 spänn från George R. Carmichael. Vem av er tar mest i bänkpress? Jag gissar Basse. Det har vi faktiskt tagit upp i en tidigare stream. Och vi gissar rätt på Basse, för det är den enda av oss som ens tar någonting i bänkpress. Ja, väl. Jag har mycket, mycket lite, alltså. Men jag har gjort det någon gång i mitt liv. Men ska vi köra en utmaning? Ja, nästa, när vi kör en ny vlogg, va? Från gymmet. Ja. Ja, ja, jag tycker det. Ja. Bänkpress, vlogg. Så hon är beta. Jag är på. Ja. Yes. Det är också bra att gå in med alldeles för mycket självförtroende. Ja. Knäcka ryggen direkt. Jag lägg på 100 till. 100 till. Jag är klar. Jag kan ta det. Ska vi se. Sen har vi 50 spänn från Window Light Music. Skriver Basse lyrik slash dramatik också? Eller fokuserar han på romaner? Ingen lyrik, alltså dramatik är väl, alltså menar pjäser och sånt. Då kan man väl typ räkna in så här mystikhörnan, manus och sånt. För det är ju, alltså, jag vet inte om man ska kalla det dramatik riktigt, men... Det är ju dramatiskt. Precis, men det är ju mer, alltså pjäs, vad säger man, screenplay, manus. Så det har jag gjort. Men annars är det mest prosa, helt enkelt. Yes. Sen har vi då 50 spänn från Fredrik. Tjena grabbar, uppskattar verkligen era första intrycket videos. Fortsätt gärna med dem. Det kommer vi göra. Tack så mycket du. Från en 08 som tycker att Stockholm Boogie är en cringe-film. Det är fan, det är gött att höra. Alltså. Du är inte den enda från Stockholm som verkar tycka att den faktiskt är hemsk. Det är skönt. Så det är ju, jag tycker den är rätt så bra. Vad sa du? Jag tycker den är rätt så bra. Ja. Sticker ut hakan här alltså. Ja, okej. Har du sett den? Ja. Detta pratar vi om, gör vi inte det? I någon stream till och med. Typ en av de första. Gör vi det? Du har rätt till sett den, tror jag. Det är länge sedan, så jag vet inte. Ja. Tyckte du den var skepa? För då, det var ju lite pinsamt, för att jag var inte delaktig i recensionen som ni gjorde. Och sen samtidigt som recensionen kom så såg jag filmen med några kompisar. Och så hade de fått nysa, men ni har ju recenserat den. Aha. De liksom föreslog att se den filmen. Och så bara, ja, okej. Okay. Men jag har inte sett den innan. Så här, men den var rätt bra. Alltså jag... Alltså finns ju absolut grejer att kränka ner på. Den var värd att recensera. Men jag tyckte det var ändå så här... Lite hat i Göteborg-charmig. Och så här, några goa karaktärer typ. Och liksom... Jag tyckte snarare tvärtom att de typ så här, att de skulle vara goa karaktärer, men de kändes mest störiga. Det liksom, hade det varit personer som jag träffade i verkligheten,
Jag hade typ bara stört mig på dem och hatat dem typ. Ja, jag tror huvudkaraktärerna fruktansvärda. Framförallt tänker jag på en. Och det är ju han, bilkillen. Jo, han är ju alltså, han räddar ju filmen lite grann ändå. Ja, han gör ju verkligen det. Ja. Kunde man skratta lite, alltså genuint. Ja, jo. Exakt. Men nej, alltså det är ju... Jag tycker det är en stark rolltolkning han gör. Mm-hmm. Jo, verkligen. Bra rollspel, faktiskt. Mycket, mycket bra. Ja. Yes. Nej, så jag fick ju taka lite här. Ja. På lite debatt. Mm. Ja, jo. Bara ja. Vad jag säger. Mm. Only nej, men dead det... fish follow the sea. Det är Jonas motto. Han har intatuerat. Mm. Ja. Hoppas yep. Vi fortfarande kan vara vända och killar. Nej, det är inte okej. Okay. Okej, okay. Nästa fråga nu då. Yes. George R. Carmichael, 20 kronor. Brukar ni välja svenskt kött i butiken? Jag brukar välja det billigaste. Ja. Jag brukar gå efter. Ja, oh, nej. Men det är jag brukar inte kolla så noga ändå alltså, faktiskt. Är det Ica Basic nej. Så är det inte svenskt kött 90% nej. Av tiden. Inte. Jag har köpt så här Eldorados kyckling ett par gånger, det har ju varit ja, då är det, känt då lite är det sådär, Danmark men eller det funkar. Ja. Nej, det är ju ta det man har råd med va? Eller råd med. Yeah. Alltså. Det man tycker att man bör lägga. Yes. Du. Nu till slut så är vi nog i kapp alltså. Vi är nog det faktiskt. Nu yeah. Är det en timme. Fan vad gött. Okej. Ska vi hitta någon knasig här då? Hitta någon knasig. Kan du göra första intrycket på ICA-reklam? Jag vet har inte, det inte... finns ju otroligt många ICA-reklamer. Och vi har ju typ gjort det, ish. Ja, jag tror inte att det kom med i slutändan. Vi hade med någon sån gammal ICA-reklam från 70-talet. Men det klipptes bort. Oh ja, precis. God. Johan, han lämnar streamen. Ja, det var nu efter att han sa att han gillade Stockholm Boogie. Så ja. Det var nog bäst att han gick ändå. Alltså. Han förstod att han inte var välkommen längre. Precis. Ni borde investera donationspengarna på en Ysma-kamera. Mm? Ja. Ordentlig Ysma-kamera, inte så här. Ännu ett lager från Discord. Precis. Ja. Ska vi se. Sen har vi Douglas Karlsson. Som alltid samma kommentar. 20 spänn, tack så mycket. Och Sax Party 8. Ja. Nej du Douglas. Det är, nu får du snart ge det. Alltså. Vi vet alla att den är inte den bästa. Det är Sax Party Guld. Han har en uppgift i livet, Felix. Det är att... Ja, det är precis. Det är hans uppgift. Ja, men det är ändå fint att se att han är dedikerad. Det får jag ändå säga. Så, så bra jobbat där, Douglas. Mm. 50 spänn från Christian Gustafsson. Vad har ni för favoritöl? Min är för närvarande Tauras Extra LT. Aldrig smakat den, så jag vet inte vad det är för öl. Jag tror, alltså, på min del så är det nog... eller på sistone nu har det varit den här Omnipollo-ölen som typ så här, jag tror att vad heter det? Det var någon så här, om det var Guldtuben eller om det var Tubecon eller något sånt där. Det var den jag hade med. Den som du gillar hade inte med. Den då? Gillar inte det då, men den har så här, den har vuxit. Jag tycker ändå att den känns lite som en acquired taste, men den är, jag tycker den är jävligt nice faktiskt. Den är jäst under de sista åren alltså. Vad sa du? Den har jäst till sig ännu mer de sista åren. Liksom. Precis, det är det. Men alltså, den smakar ju, alltså om jag skulle beskriva smaken för någon så är det ju verkligen diskmedel. Det går inte att beskriva det på något annat sätt. Men den är fortfarande god. Jag vet inte riktigt hur man ska... Nice diskmedel. Ja, det är precis. Det är väldigt gott diskmedel får jag ändå säga. Ja. Så att den skulle jag nu säga. Vad är när du gick Johan i vägen? Ja, hej då Johan. Har du något svar Johan? Nej. Jag har nog ingen. Jag dricker inte öl överhuvudtaget. Så att jag har ingen. Nej, för du smakar väl den då när Johan hade för den här diskmedelsölen? Jo, men jag har för mig det också. Men gillar inte den heller. Ja.
Nej, det är nog inte så bra introduktion till öl om man inte gillade sen innan liksom. Nej. Just för att den verkligen är diskmedelsmak. Ja. Ser ut som piss och smakar diskmedel. Vilken. Vad sa du? Det ser ut som piss och så smakar det diskmedel. En riktigt bra. Ja. Precis. Visst blir man sugen när man beskriver det så. Ja. Johan, du svarar inte nu. Vilken är din favoritöl? Just det. Men den är ju en av mina... Den är det också. Mm. Ja, ja. Den, ja, det kan nog vara den. Alltså. Mm. Mm. En annan, jag gillar den här, vad heter den? 1664, när den är fransk typ. Så ska man säkert uttala på franska. Basta, då säger man 1664 på franska. Ja, hur fan gör man det? Mille saison... tror jag. Mm. Ja, det är man, de har någon den här i blå som typ smakar. Ja, ja. Det är väl typ inte det typ veteöl också? Jo, precis. Den är jävligt god alltså. Ja. En annan som är min favorit också, den här Saison, tror jag heter. Så det är på ganska stor flaska ändå. Det är lika stor flaska som den här Omnipollo. Den är också väldigt god. Mm. Det är någon så här, jag vet inte hur man ska beskriva den. Men det är också lite... Den är lite sur, är inte det? Ganska sur, ja typ. Ganska sur öl. Men den är god också. Så nu vet ni det. Mm. Sen har vi 20 spänn från Jugge. Tack så mycket. Har spelat Atlantis 4 och 5. Det blir inte bättre. Nej, det kan jag verkligen tänka mig. Alltså. Mm. Så att frågan är när vi ska ta oss tid. Och, ja, det lär väl bli vid något tillfälle. Jag sitter och redigerar trean nu. Eller inte specifikt nu, men alltså gjort idag. Mm. Och vi säger vid flera tillfällen när att bara vi kommer aldrig någonsin köra 4 och 5. Kommer aldrig någonsin göra det. Nej. Men vi får se. Kanske, kanske. Ja. De har vi dock inte, så det får vi försöka. Och de finns som garanterat inte på svenska heller. Så de är mycket senare. När de inte dubbade spel längre. Så det är lite så. Ja, jo, precis. Så här, vi får se. Men det, de är ju jävligt jobbiga att ta sig igenom allihopa. Mm. Faktiskt, skulle jag säga. Jo. Så att, ska vi se. Sen har vi då 20 danska spänn från Victor igen. Saxparty guld. Kolla, här har vi någon som fucking vet hur det går till. Det är bra. Snyggt där, Victor. Snyggt. Det är därför du får rita våra title cards. Va? Det är för att du vet what's up. Han gillar ett saxparty album. Alltså. George R. Carmichael, 20 spänn. Har Felix fått Johan och Basse att börja lyssna på K-pop än? Ja, har jag det? Har jag lyckats få er att göra det? Nej. Jag tror att det loppet är rätt kört, Felix. Aj. Jag har faktiskt inte själv lyssnat så mycket på det nu på sistone, faktiskt. Det var lite mer på det innan, men det är faktiskt sorgligt att höra. Mycket sorgligt. Det är bättringsvägen, Felix, helt enkelt. Precis. Jag har börjat botas. Det är kanske bra. Sen har vi 20 spänn från Konrad Konradsson. Tack så mycket. När kommer Felix recensera Mystikhörnan? Kritiserar jag den? Det tycker jag inte. Nej, det finns ju ingenting att kritisera i den. Ingen alltså. Sekund har gjorts marginellt bättre där. Mm-hmm. Så att... nej, det kommer aldrig hända då. Alltså. Nej, men alltså, jag har i alla fall funderat på det ett par gånger. För jag tror det skulle kunna vara kul. Och det finns ju grejer uppenbarligen att kritisera. Men jag vet inte riktigt när eller hur man skulle göra det. Men... Wow, vi får se. Ska vi se, 25 spänn från Fredrik Wickerman. Är ni peppade för Varanteaterns återkomst? Definitivt. Det ska vi kunna. Jag har donerat. Du har det alltså. Jag lyckades precis missa när det var. Men jag tror de hade väl någon sån grej att man kunde fortfarande även efter nu typ. Alltså skänka också. Okej. Okay. Ja. Jag får göra det. För man kunde inte se det annars om man inte skänker. Jag tror att en av medlemmarna heter Fredrik Åkerman. Det är väldigt likt han som skrev här nu. En man som ska in och
Kolla läget. Precis. Ta pulsen. Taggade. Vi gör det bara för dem. Hoppas de gillar det. Ja. Det är folk inte vet lugnt, att... Vi är taggade. Ja. Vi är det, definitivt. Det folk inte vet är att vi pendlar länge mellan om vi skulle heta Montefianton eller Fianteatern, men det blir ju så. Montefianton istället. Ja, ja, så att... Ja. Ja, det är... Mm. Vi bajtar, skulle bajta till hans namn där, alltså. Mm. Ja, ja, ja. Ska vi se... 50 spänn från George R. Carmichael. Tack så mycket. Saison är en typ av öl, inget märke. Felix borde gå på en kurs. Oj, oj, oj. Mm. Ser lite ut som en ölbögfavä och du samlar på vinyl. Tsk, tsk. Fortfarande min bias. Okej. Okay. Det finns dock en specifik... Mm. Jävla George. Oh shit, alltså. Ja. Men det finns en specifik öl som det bara står Saison på. Det är den jag brukar köpa. Så att det är därför. Jag men visste inte att det inte var ett märke. Är det, en sån... Saison som är säsong? Eller? Saison. Jag vet inte riktigt. Jo, men det är det. Är den inte från typ Belgien eller någonting? Jag har ju inte koll, förlåt. Vallonien? Jag googlar nu. Jo då, det är från Belgien. Det är det. Det är öl, en typ av pale ale. Mm. Saison. Saison. Ja. Saison. Ja, det borde vara med lite franskt uttal. Men om man söker, om man googlar här på det, så är det den andra bilden, om man så här bildgooglar. Det är den jag brukar köpa. Så det är Saison 1858. Den brukar jag köpa. Den är god. Hey. Så då vet ni det. Belgian Farmhouse Ale. Ja, det var det. Så att, ja, nu vet ni det. Jävla roast där från George R. Carmichael. Ja, alltså. Ja, det var hårda ord. Tur att du fortfarande bajet. Att du inte försöker vara ännu hårdare, Felix. Liksom. Vad sa du, Basse? Att du bara så här köper det du tycker om och inte så här tänker jättehårt på att du ska vara cool när du gör det. Liksom. Vad fan är det? Ja, precis. Och att jag inte gör massa research runt allt som jag köper. Det är ju faktiskt dåligt av mig. Mm. Väldigt dåligt. Ska vi se. Sen... Nu kommer jag läsa det på samma sätt igen. Sen har vi 20 spänn från rdevstuff. rdevstuff. Hur många uppföljare kan ni som heter ... återkomst? Det är väl de flesta. Ja, säg en som inte har det snarare. Ja. Det är väl Sagan om konungens återkomst. Alien-återkomsten. Ja, det tror jag det finns. Maskens återkomst tror jag finns. Ja, ja, ja. The Mask. Men mer finns det. Mask Returns. Mm. Där finns ju hur många som helst. Bex återkomst. Kan ingen till, men men det finns, den finns. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från XXGMUXX. Oh my god, märkte Ysma Cam nu. Mm. Wunderbart. Vad för setup? Det är bara min webcam inzoomad. Det är den setupen som det är. Så proffsen jobbar du. Ja. Är det Felix katt där i bakgrunden eller är det bara ett gosedjur? Om den är riktig så tror jag den är död. Oj, oj, oj. Det är min katt. Något den är vid liv. Också sökarna återkomsten. Det är viktigt att komma ihåg. Just det, just det. Ja. Yeah. Muffix återkomst. Jag tror faktiskt att Muffix 2:an skulle heta Muffix återkomst. Ja, alltså något sånt. Det är mycket möjligt. Så, ja, så att det är synd att jag tappat bort manuset till den. 20 spänn från George R. Carmichael. Varför gillar du inte öl, Basse? Älskar öl. För att det inte är Basse. Gott. Oj, kan man tycka så? Ja. Aj, aj, aj. Kan man alltså. Mm. Ja, där fick du ditt svar, George R. Carmichael. Ja, jag vet, jag är inte vän med dig nu, George. Alltså, det... Nej. Aj, aj, aj. Felix, rök heroin eller turkisk yoghurt? Nu får du fan sluta ljuga om det här. Ja, alla vet ju att det är rök heroin som är svaret på den. Alltså. Ja, ja. Eller att röka turkisk yoghurt funkar också. Mm. Det är också ett alternativ. Basses cam har fan instafilter typ. Ja, det är något skumt. Jag vet inte vad det här är. Men den är så här, lite blåare än allt annat typ. Ja. Det brukar inte vara så. Jag vet inte vad det är som händer. Men ibland så bara blir det så. Ja, men det är snyggt. Får jag ändå säga så. Mm, verkligen.
Ska vi se. Jag behöver få veta vad katten heter, annars avprenumererar jag fan. Ajajaj, Amanda, what the fuck. Katten heter Ysma, som karaktären från Kejsarens nya stil. Yes. Lyssnar ni på rap? I så fall har ni någon favorit. Ja, Don V är min absoluta favorit. Ja, riktigt bra. Kommer till rap. Får jag alla katten bakom, faktiskt. Ja, så att, där fick du det svar. Ja. Man är till honom. Ja, den är fan alltså. Ja. Och men då de vi kunde ta mig till London, alltså jag hade följt med. Jag hade hängt med alltså. Om man hade till London. Kolla på pris. Men en stark feature där av Epidemic Sound i bakgrunden liksom. Grymt. Ja, ja, ja. Där hade. Ska vi se. 100 spänn från George R. Carmichael. Jävlar vad du skänker idag, George R. Carmichael. Tack så jättemycket. Kan rekommendera Purity om du gillar blond ale. Oppigårds New Sweden IPA är också jävla smarrig. Deras Hedemora Stout Porter passar utmärkt i entrecote. Pistonhead är bra basöl, god och billig. Det verkar som att vi har en jävla ölkonnässör här som har koll faktiskt. Men ja, jag har faktiskt inte smakat någon av dem, tror jag. Faktiskt. Nej, inte jag heller. Nej. Eller jo, pisten hade smakat. Ja, det är inte ens jag har inte smakat. Jag vet vilken det är, men jag har inte smakat den. Ja, men tack för tipsen där. Men jag håller mig till min... Det är mycket gratis reklam här, alltså. Ja, alltså. Fy fan, alltså. De är nöjda, de här. Oppigårds. Och nu får jag det igen. Shit. Ja. Vi får skicka ett mejl sen, va? Att vi ska ha ett sponspengar. Ja, vi får fixa det, alltså. Norrlands funkar. Det är fan sant, Wesley, alltså. Det är... ja, helt sant. Det är det. Går man in på en bar och de inte har Norrlands, går man rätt ut igen, alltså. Det är fan. Fy fan. Ska vi se. Innan vi tar den nästa där. Amanda Svärdström skriver, varför har ni inte någon podd? Det här är perfekt att lyssna på medan man pysslar med något annat. Så man slipper lyssna på er, jävlar. Ja, varför? Ja, alltså detta är väl då typ en podd kanske. Kan man räkna det närmaste vi kommer. Ja. Vi har ju snackat om det vid något tillfälle, men det har aldrig blivit av. Liksom. Så att, nej. Vi får se helt enkelt. Ja. Sen har vi 50 spänn från Malin. Tack så mycket. Leffe Blond är en av mina favoriter. Den har jag faktiskt inte smakat. Det kanske det är. Vad heter det? Jag tror mig att Macke, han hade köpt den någon gång. Passade. För att han är ju Leffe. Så hade han köpt Leffe Blond Ale. Ja. Så att, men jag smakar inte den då. Så att jag vet inte hur den är. Melleruds pilsner. Jag tycker att Melleruds är ganska tråkig öl, faktiskt. Jag är ledsen, Hanna. Faktiskt. Det är en sån som man dricker och så bara, jaha. Hårda bud i Mellerud. Ja. Här är en tokig alltså. Victor Garmi. Corona är den bästa. XD LOL alltså. Shit alltså. Ja, den är tokig. Ja, det är en tokig det. Ja. Fan, man har inte tänkt på den för oss. Någon undrar vem som är mest skånsk av oss. Oj. Det är ju en stor tvistefråga alltså. Vad sa du? Det är en stor tvistefråga som man grälar mycket över. Ja, jag är dock beredd att kapitulera där för att jag bor ju i Göteborg nu. Så jag är nu faktiskt minst skånsk av oss. Du har ju diskvalificerat dig faktiskt. Själv. Jag är nog det faktiskt. Just det, Basse, du har väl bott också en liten del av ditt liv i Varå? Jag har bott ett halvår i Västerås. Så att det är ju lite så här... Västerås var det. Ja, exakt. Så du är ju inte tvättäckna skåning. Nej, inte längre alltså. Men det är väl ändå. Precis. Jag var ung och hade inget annat val, va? Inte mitt eget fel. Hjärtat längtar hem redan då. Ja. Nej, men jag tydligen så pratade så bred skånska så att andra barn på lekplatsen fattade inte vad jag sa. Så att jag inte lite känner att det ökar hans kred, va? Som skåning. Ja, lite grann gör det nu ändå faktiskt. Ja. Ska vi se. Sen har vi 50 spänn till från George R. Carmichael. Jävlar alltså, du får ta det lite lugnt nu här, George. Alltså, snart har du inga pengar kvar. Han ångrar den här förolämpningen, Felix. Det...
Precis. Betala tillbaka. Kornheddinge bryggeri i Staffanstorp gör god öl. Om ni vill vara lokalpatrioter, förvänta mig en öluppdatering nästa stream. Är rik förresten. Okej, okay, ja, men det var ju ändå... Ja, men då så. Då så. Bara skänk på, det är lugnt. Men en öluppdatering nästa stream. Man bara hela veckan nu. Ja. Ja, det får bli det alltså. Ja. Ja, men det... Det blir det alla den här... Alla pengar från den här streamen får ju gå till... En, för att testa all öl som George R. Carmichael har tipsat om det där. Ja. Sen har vi 50 spänn från XXGMUXX Montepod, undertitel Närmare kommer vi inte. Alltså Trocka for life. Alltså Trocadero, alltså. Det är den bästa ölen. Det får jag ändå säga. Ja, den är rätt bra alltså. Ja. Se, någon som undrade hur det går med Atlantis 3. Det går framåt. Den håller på att klippas just nu. Jag vet inte exakt när den kommer ut, men det blir nu i höst. November, december. Typ. Så får vi se hur många avsnitt det blir också. Det är lite osäkert fortfarande hur hårt man ska klippa ner det. Liksom. Vi får se. Mm. Ja, alltså för det är ju, vad heter det? För det har blivit typ 4 delar de tidigare. Ja, den första. Fyra första och sen 3 är den andra och sen ett bonusavsnitt. Typ. Ja. Men det kan bli så nu med 3 och bonus eller 2 och bonus för att det var ett mycket kortare spel känns som. Så att får se lite. Men det är på G i alla fall. Yes. Sen har vi 50 spänn från Don't Panic. Känslan när en länge trott att Guaraná är öl och får reda på att Basse inte dricker öl. Ja. Mitt liv är en lögn. Ja, det är faktiskt så. Ditt liv är en lögn. Ja, så är det. Nej, Guaraná, det är bara det är läsk, helt enkelt. Yes. Men de som gör Guaraná gör öl också, väl? Det är mycket mer, det vet jag faktiskt inte. Det finns någon sån, för de heter väl Antarktika, någon sån där typ. För jag förmår när vi var på den här... Ja. Exakt, i Göteborg. Ja, ja, precis, på den här brasilianska restaurangen så tog vi både Guaraná och den Guaraná-ölen typ. Ja, ja, okej. Okay. Så det finns. Det är mycket möjligt. Mm. 20 spänn från George R. Carmichael. Montefianton ölstream när och vad är Johans favor? Johan svarade innan vad hans favor var. Ja. Jag svarade innan. Kanske det missar George R. Carmichael. Ja, synd. Kommer aldrig igen. Alltså. Nej. Det kanske har bytt nu. Vem vet. Jag har helt nya öl för att jag gillar den. Precis. Men en ölstream, ja, det är... Vi har ju så många ölsorter att prova nu så att det kan bli någon sån provsmakar stream någon. Vi får se. Vad sa du? Kan det kan ju sluta rätt illa alltså. Ja. Då går det inte klippa bort Felix. Kan sluta som Örebro. Precis. Fast utan möjlighet att redigera efteråt. Jag menar en livestream också. Man inte klippa någonting. Nej. Så att jag kanske ska skippa det alltså. Kanske. Kanske. Jag har ju gjort en fyllestream en gång. Den första streamen jag någonsin gjorde med Johan Larsson från Psykakuten. Mm. Och när jag kollar tillbaka på den så är det nej, kanske inte gör det igen. jag såg lite av den när den gick. Liksom. Yeah. Det var inte mycket, bara nej. Jag bara, nej. Nej. Alltså det var ju kul för oss när vi typ så gjorde den. Men jag tror det hade varit, vi hade bara kunnat stänga av kameran och typ hänga själva istället. Det var typ så. Så att, ja. Det kan man då skippa. Sen har vi 50 spänn från Douglas Karlsson. Felix, vill du följa med mig hem efter att jag kört några last grus till Backaplan så kan vi dricka öl och röka cigarr? Du Douglas, jag vet ju vilken musik som spelas hemma hos dig. Mm. Och det är ju Sax Party 8, så att det hänger nog tyvärr inte hem. Alltså det låter frestande. Mm. Hänger inte med, så jag är ledsen. Hade han fått hänga med och dumpa gruset så hade han kanske sagt ja. Men alltså nu... Men inte annars. Nej. Ska vi se. Staropramen är jävligt god. Ja, den är helt okej. Okay, skulle jag säga. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från Knut Boy. Rata YouTubers. Bara i allmänhet. Alla då. Topplista allihopa.
Precis. Ta fram alla YouTubers så ska vi ranka dem. Ta upp en lista. Nu kör vi. Ge mig listan. Precis. Skicka listan så fixar vi. Hur många finns det? Finns det någon? Ja. Nej, men det är svårt att göra det alltså. Ja, men så här, Jocke och Jonna, skit. Jag bara sa det. Oj, oj, oj. Nej, vad fan, Johan. Alltså. Ja. Då vågar du. Ja. Jag vet att jag är en YouTuber där. Ja. Men det var kanske hard to swallow. Ja, det är så alltså. Nej, men det är svårt att ranka massa YouTubers. Det finns för många att ta upp där, skulle jag säga. Ja, men jag tycker ändå YouTubers i allmänhet får typ 5 av 10 eller någonting. Något sånt. Ja, jag tycker inklusive oss själva. Så det är jo, man ska bara så här fenomenet i allmänt tänka så. Ja, precis. Ja, men där har du ett någorlunda svar på det. 5 av 10. Sen har vi George R. Carmichael igen. Hej. Förstörsta sponsor. Föredrar Basse vin eller? Jag gillar öl och Explorer. Jag föredrar egentligen ingenting av det. Men däremot så har jag vin och typ whisky när jag gör mat. Det är ju typ det. Ja. För jag vet inte George R. Carmichael om du har talat om det här, men det finns de som faktiskt inte gillar alkohol. What? Chockerande, jag vet. Ja, det är fan sjukt alltså. Nej. Shit, nu är det action i Ismakam här. Ja. Oh shit. Hon tvättar sig jävlar. Lite. Tvättar sig, ja. Ja. Ja, rare event. Det är inte varje gång det händer. Nej. Ja. Hallå, boys. Ja, tror jag måste tagga nu. Är det så? Det är bara en kvart kvar, Johan. Ja, men det är dags alltså. Jag måste titta. Aj. Så. Men kör ni på en stund till alltså? Yes, ja, vi har ju fram till 22. Ja. Så. Ja, hit. Yes. Ja, tack för att du var med idag, Johan. Ja. Kul att ha med dig. Ja, kul att vara med. Tack alla kingar i chatten. Ja. Yes. Kanske och ses eller hörs nästa vecka. Vi får se lite. Ja. Ja. Godnatt. Hej då. Godnatt. Hej då. Nu kan du sätta Ysma där Johan var. Ja. Jag tänker att när han lägger på så kommer ju bilden bli helt fel här. Ja, nu så. Just det. Nu ska vi se. Ja, bilden på mig blir fel. Och på Ysma också antar jag. Ja. Ja, men läs du lite mer så ska jag säkert fixa detta. 50 spänn från XXGMXX. Drick ansvarsfullt, Felix. Outa det inte för svenska YouTubers. Alltså, bara för att jag varit med så pass mycket räcker det med GMU. XXX är bara filler. Du, XXX är ju det coola med ditt namn. Så att, det måste man läsa. Men okej, GMU från och med nu då. Men dricka ansvarsfullt. Ja, alltså jag dricker faktiskt inte så ofta. Det är för att figgen har skrämt iväg mig från det. Så jag vågar inte. Ska vi se. Sen har vi 50 spänn från Andrimenir. Har ni testat mjöd? Kan rekommendera. Finns det något annat vin som ni gillar? Vilket? Jag har provat mjöd. Det var ju när vi var på den här jävla vikingarestaurangen. E-types vikingarestaurang. Ja. Så hade de mjöd. Det var faktiskt väldigt gott. Men väldigt dyrt också. Så att det är nog lite att det var just där. Liksom. Ja. Ploj-ställe. Liksom. Precis. Men sen har jag inte riktigt sett mjöd på andra ställen. Så att det, är det inte så vanligt? Har varit svårt att prova det. Mm. Det är ingen sån... Är det? Nu går Isma iväg. Hur fan är det här? Nu får du vara still, Isma. Jag ska försöka finna dig i bild här nu. Så ja. Titta. La hon sig till rätta. Ja. Så det är ju nästan en bättre Isma-kamera. Är det så? Ja. Nu ligger hon... Nämen! Man till och med ser henne. Titta. Ja, vad gött. Extremt pixligt, men så är det. Det är så vi gillar. Alltså, vi får skaffa en ordentlig Ysma-cam till. Precis. Till en annan stream. Men ja, mjöd är ju inte så lätt att hitta alla gånger. Det är ju få ställen som har det. Jag har inte sett det på typ så här Systembolaget eller så heller. Så att det känns som ganska att man bara kan grej. Köpa det och prova hemma. Liksom. Det känns som en grej du säkert kan få på typ någon sån här Visby historiska någonting.
Och sådana, ja, ja. Vad heter den? Renfair sitter på engelska, men vad heter det på svenska? Ja, det är väl Age of Empires konvent. Ja, precis. Nej, men den typen av grejer. Nej, men, liksom. Ja, jag vet vad du menar först. Ja. Så, ja, liksom. Lite mer nivå. Där har de ju säkert lite så här tidsenlig mat, tidsenlig öl och så här. Liksom. Så att, ja. Finns det något annat vin som ni gillar? Alltså jag dricker inte så mycket vin. Jag är inte så jättestort fan av det. Men typ, vad heter det? Amarone-vin är väldigt, väldigt gott. Rött vin. Mm. Så att, would recommend. Dock, Amarone är typ alltid väldigt dyrt. Så att, det är inte ofta man köper det. Men när det väl korkas upp en sån så är det gott i alla fall. Ja. Ska vi se. 20 spänn från Laser. Har ni sett filmen Tenet? Vad tyckte ni i så fall? Vet du vad, Laser? Jag har goda nyheter till dig. Det finns redan en video på vår kanal där vi pratar om Tenet ganska länge. Så nu kan kolla in. Och ja, där kan du se vad vi tyckte om den. Precis. Jag rekommenderar. Kolla, gå in där efter streamen så kan du se. Biosnack heter den. Biosnack Tenet. Precis. Så det kan du kolla in. Sen har vi 20 danska kronor från Viktor. Jävla mycket danska kronor vi har fått idag från Viktor. Ja. Alltså. Hur vet Basse så mycket om brasilianska grejer? Ja, det Basse. Det är för att jag har mycket släkt från Brasilien. Eller de flesta bor i Sverige nu, men de bodde i Brasilien under lång tid. Bland annat min pappa. Som jag har fått lite grann därifrån. Men jag kan typ ingen portugisiska egentligen. Så att, det är lite... Det är, ja, det är ändå dåligt. Alltså. Har inte Bert lärt dig någonting? Nej, faktiskt inte. Alltså mycket, mycket lite. Så här, vissa små ord, typ hur man säger håll käften och sådana. Kalla boca. Ah, ah. Men, vad sa du? Kalla boca. Kalla boca. Håll käften. Och sen, det är nice ord att kunna. Ja. För en annan grej var typ att vi käkade alltid, eller ganska ofta så här, snabbnudlar när vi var små. Och det kallade han alltid för quinojo. Och då tänkte jag att ja, men det betyder nudlar då ju. Men det betyder till och med bara äckligt. Vi vet att 10 år senare liksom bara, jaha, det är vi alltid. Det är ändå kul att han inte förklarade att det var det. Ja, men det var ju medvetet bara för att så här, det här är fel. Men typ så här, fick han då er till att kalla det för det också? Ja, ja. Så här, när man var så här på släktkalas med folk från Brasilien, så om man råkade nämnas bara, vadå quinojo? Vad menar du? Jaha, men Bert, va? Fan, har du lärt dina unga fel? Nej, det där är ändå, det är ändå väldigt kul. Ja. Men ja, så då vet ni varför Basse kan så mycket om Brasilien, va? Precis. Sen har vi Gemu utan Xen den här gången. Då. Ja. Detta är till 4K-kamera för Ysma. Jo. Oh, jävlar. Vill ni verkligen se min katt så högupplöst? Det vet jag fan alltså. Ja, när man ser den här bilden så kan man nog, då kan jag förstå att man vill se lite högupplöst. Annars vi får använda, det finns ju sån AI som kan upscale bilder och sådana saker. Vi får, applicera det på Ysma-bilden. Så var, den typ, vad är billigast? En 4K-kamera eller en sån AI? Ja, vi får kolla på det, va? Ja. Jag vet inte riktigt vad som är billigast. Ja. Men vi fixar det, va? Fixar den högupplöst. Sen har vi Viktor Garmi, 25 spänn. Figgen ska ha kurv. Jag får mig till du som har sponsrat mycket av Figgens andra kurvar. Så att lägger vi till Figgen kurvkontot. Alltså, vi måste ha typ 300 spänn nu. Alltså. Det blir 60 biltemakurvar eller någonting. Som man ska käka. Det, precis, det blir gett. Sen har vi då 100 spänn från George R. Carmichael. Alltså din... Alltså, ditt konto är tomt nu, alltså. Det har skänkt så jävla mycket idag. Tack så jättemycket. Det är sjukt nice. Vill inte skapa dålig stämning. Ni har potential att bli Sveriges största ölpodd. Har vi verkligen det? Vi kan ju uppenbarligen inte så mycket om det. Respektera att Basse knappt dricker, men summan av alla laster är konstant. Vad är din största last? Samma fråga till Felix. Ja, Basse, vad är din största last? Det är ju... Där jag kör en sån här riktigt tung hjulöst lastar. Så var den fylld med sand. Ja, det var tungt alltså. Många ton. Det är nog den alltså. Vad jag säger. Ja,
Alltså ja, nej, jag vet, alltså om man ska svara seriöst på det så vet jag inte fan vad det skulle vara. Jag har för seriösa frågor här. Mer så här knaskommentarer, kom igen. Ja, precis. Ja, det, vi, då går man in på för mycket mörker, va? Det vill vi inte göra. Precis. Nej, men alltså det, alla har väl någonting som typ så här, som är ens last, eller vad man ska kalla det för. Men ja, nej, jag har nog ändå svårt att pinpointa något sånt faktiskt. Vilket kanske är, det kanske är bra i och för sig. Men, sen har vi 50 spänn från Christian Gustafsson. Tack för streamen, Pågar. Nu är spelet på Steam färdignedladdat. Sköt om er. Okej, så då var, det var därför du var att kolla på, ja. För att du väntat på den. Skönt, vi kunde vara en pausunderhållning i alla fall. Ja, ja precis. Så att, har du så bra med spelet du skaffar nu, så ses vi kanske nästa stream. Sen har vi 50 spänn från S97. Aldrig varit full, är 23. Gillar bara cider och finner ingen poäng att dricka något som smakar skit bara för fylla. Dock gillar jag ändå att gå ut ibland. Jag håller definitivt med. Jag förstår inte riktigt poängen med att bara dricka för att bli full. Nej. Alla grejer som jag dricker som är alkoholhaltiga dricker jag för att det är gott. Inte för att typ så här, nu jävlar ska jag bli borta. Ja. Ja. Nej. Så att, förstår det fullkomligt alltså. Mm. Så att, nej, det finns, jag tycker det finns mycket sån onödig alkoholhets som verkligen inte är nice. Alltså. Mm. Så att, det är bra att vissa står upp mot sånt. Mm. Det är nice. Ska vi se, sen har vi 50 spänn från George R. Carmichael. Det är George R. Carmichael som har styrt hela den här streamen. Det känns som. Om jag lägger upp en selfie nästa ström, ratar Felix mig då och säger vad mina finaste drag är. Tror Felix största last är K-pop. Ja. Ja, det är därför jag försöker sluta med K-pop. Alltså. Det är en så stor last. Ja. Men vi kan, nej, men lägga upp en selfie så ska vi dra upp dina största laster. Så. Precis. Det fixar vi då. Alltså. Ja. Ja. Om du vill outa dig själv. Så där, liksom. Ja. Ska vi se. Tjänar ni pengar utanför YouTube och i så fall hur? Ja, det är ju våran stora knarkbusiness som håller igång det. Det finns ju det så här väldigt stort tryck på att man ska supa sig full. Gör inte det, unga. Köp bort knarkstödet. Precis. Varför supa sig full om man kan knarka ihjäl sig istället? Ja. Ja. Så är det. Det är så dåligt att typ så här, för det jag menade med att det är så dåligt med att det finns så här, vet du det, press om att man ska dricka är att det borde vara en press på att knarka istället. Ja, ja precis. Kom igen. Mm-hmm. Nej. Vem är bäst på mungiga i Montefianton? Ja, det är en bra fråga. Ja, jag har faktiskt aldrig provat en mungiga, så jag vet inte. Nej, samma här. Nej, så att nej, det är kanske Johan då. Han är inte här nu, va? Så att, kanske är han. Ska vi se. Skål. Ja, skål Robin. Spelar Fortnite. Jag dricker kaffe här så jag skålar till dig också. Det börjar med en stream, va? Sen sitter man där och har blivit knarkare. Ja, det är fan skönt. Ja, det gillar jag så. Sen är det 5 minuter. Nej, 5 minuter och 50 sekunder. Mm. Så nu får vi ta några riktigt roliga frågor nu alltså. Kaffe nu? Ja, jag dricker kaffe sent ibland. När gick du upp idag, Felix? Ja, det tänker jag inte säga i streamen. Jag gick upp väldigt sent idag, så att för mig så är det här ganska tidigt. Mm. Snart dags för lunch. Precis. Lite så. Ja. Min dingsrytm har inte varit den bästa på sistone. Så att, nej. Det blir rätt så. Jag har lite som att jag somnar till 5 på morgonen. Men jag kommer ändå upp tidigt, 10-11 typ. Så man hinner göra ganska liksom. Men Jag har problem med det där alltså. Ja. Felix vaknade 19.59. Inte riktigt så. Inte riktigt så illa. Nej. Men, 20 spänn från George R. Carmichael. Gillar ni serietidningar? Favoritalbum / tecknare och så vidare. Alltså, jag gillade ganska mycket när jag var liten. Men jag har typ inte, jag har inte läst så mycket nu på sistone. Nej. Typ, om jag kollar här i min bokhylla som jag har här ovanför. Det enda jag kan komma på att jag har Scott Pilgrim-böckerna. Det är de enda jag kan komma på att jag har. Ja. Men utöver det så vet du fan. Nej. Läser inte så mycket serier. Sånt där.
Nej, inte heller. Jag gjorde mycket när jag var liten. Jag vet att jag ritar massor jag själv också. Men det var väl alltså, ja, det är mer än, det är 10-15 år sedan jag slutade rita. Typ. Du bara la av. Bara. Ja, nej, men det var väl lite som man fick andra större intressen typ. Som bara blev det man gjorde istället. Liksom. Men jag vet att min favorit när jag läste mycket, det var ju Don Rosa. Kalle Anka-tecknaren Don Rosa. Just det. Ja, för han har ändå lite, vad ska man säga, annorlunda stil jämfört med de andra Kalle Anka-tecknarna, får man ändå säga. Jo, precis. Nej, men det var verkligen att när jag väl läste så här Kalle Anka när jag var liten, så var det verkligen bara när det kom någonting som var bra, genuint bra, då var det en Don Rosa-serie typ. Det var både mycket snyggare och mycket, alltså, mycket bättre story. Inte bara en sån här slängt ihop på 5 minuter typ, utan han försökte liksom bygga lite av en, vad ska man säga, en genuin följetong typ mellan alla sina serier. Ja, lite, vad ska man säga, mer fleshed out värld runt omkring kanske också. Precis. Liksom. Så att, ja. Jag har också läst en hel del av hans serier, men det var också när jag var mindre, så jag minns inte riktigt. Liksom. Men jag minns dem som bra i alla fall. Ja. Så att, men annars, jag tror den sista som jag läste, det är den här Uzumaki, den här manga-serien. Ja, Junji Ito. Ja, ja. Jag tror jag läste de flesta av hans. Han, alltså typ så här, jag har velat läsa hans grejer, men jag har typ inte tagit mig tiden riktigt. Nej. För jag har sett den står hemma hos dig ett par gånger, så bara tagit ut den och bara så här bläddrat lite i den. Ja. Men jag har inte... Ja, det är väldigt, väldigt speciellt. Men alltså, det är typ äckligt på ett intressant sätt, typ. Det han ritar. Och det är mycket liksom för själva bilderna som man läser. Precis. Ja, nej, men jag får ta och titta in dig. Kolla in dig någon gång. När jag får tid. När fan då det blir. Men, sen har vi 20 spänn från R-Dev-stuff. Basse, beskriv dagen med ett verb. Oj, oj, oj. Spankulera. Riktigt. Spankulera. Alltså. Ja, det är fan ett riktigt bra verb. Ja, det är inte så många som använder det så ofta. Liksom. Förstår inte. Nej, det är faktiskt dåligt. Ja. Jag får börja med det. Använd det ofta. Ja. Okej, nu är det 2 minuter och 15 sekunder. Shit. Ja, 1 minut och 15 sekunder. Tobias Emanuelsson. Felix är min granne. Det är ett jävla liv hela tiden. Oj, oj, oj. Förlåt Tobias om du ser detta. Ja. Jag vet inte ens. Jag skulle kunna, det hinner inte nu. Jag skulle kunna kolla om det faktiskt finns någon i trapphuset som heter Tobias. Som springer ut. Ja, jag vet inte om det stämmer riktigt. Men ja, det är tråkigt att höra. Jag försöker hålla ljudnivån nere, va? Men ja, det går till uppmaningen inte. Nej. Ska vi se. 50 spänn från Mr. Jaguar. Tack så mycket. Varför har ni inte uppdaterat släppschemat sen i somras? Ja du, Mr. Jaguar. Det är väl helt enkelt för att vi inte har vetat när recensionerna ska komma ut. Och vet vi inte det, så känns inte så mycket lönt att göra det. Nej, att, och sen alltså, vi har ju fortsatt statistik också på hur många som faktiskt går in och kollar släppschemat. Och det är väldigt få som ens känner till det, eller går in och kollar liksom. Det är inte lönt att uppdatera det, men att det är typ så här. Det är väldigt få som känner till att det ens finns liksom. Alltså det är nog många känner nog till det, men det är inte så att man är inne där och så här hökar, bara kollar allt. Nej. Men det är ändå det fyller ju ett syfte liksom. Men ja, vi får se. När vi vet när recensionerna kommer, så kommer det bli upp mer. För vi har andra grejer som är färdiga och planerade liksom, när ungefär det ska komma liksom. Så att, precis. Och alltså, som denna månaden kommer det släppas 2 recensioner. Så att jag menar, det är ju saker på gång så här. Men vi har inte pinpointat exakta datum och sånt där liksom. Ja. Eller vi vet ju att 31 oktober släpps ju precis. Den recensionen, men ja, utöver det är det lite. 50 spänn från George R. Carmichael. Det får nog bli sista här. Ja, det är precis, vi hinner inte fler efter det. Egmont släpper ny serie upplaga av Don Rosa just nu. Hett tips. Har ni någon stark åsikt om Tintin i Kongo? Prince Valiant. Hoppas ni hinner denna. Är inte Prince Valiant också någon sån film, eller alltså tecknad filmserie?
Det kan det vara alltså. Jag har helt och hållet missat det. Jag känner Ishi namnet. Men jag vet inte riktigt. Ja. Okej, okay, lanserad 1937. Okej, okay, den har varit med länge alltså. Ja. Yeah. Tintin i Kongo läste jag när jag var liten. Mm. Det är väl just den som det har varit så här mycket ramaskri kring, tror jag. Tintin i Kongo. Och jag har typ inte läst den sen jag var liten, så jag vet inte riktigt. Nej. Men jag gillade Tintin väldigt mycket när jag var liten. Jag läste alla Tintin-böckerna. Mm. Min pappa hade dem typ så här, sparat sen han var liten. Så liksom fick jag dem av honom. Ja. Så Tintin gillar jag, men jag minns inte hur pass illa den är eller vad exakt det handlar om. Liksom. Jag tror inte jag läst någon Tintin. Alltså någon hel sån tidning. För vi hade aldrig. För mig var det var vi hade några så här Asterix och Obelix istället. Det var det man läste. Mm. Aldrig Tintin. Nej, alltså för Tintin är ju, vad ska man säga, det är ju barnböcker. Men jag skulle säga att de är ändå ganska, vad ska man säga, inte alltid så barnvänliga typ. Nej. Det är väldigt. Där är ju typ så här, någon som typ handlar om, alltså när han är i Kina och så är det så här opiumsmugglare, alltså typ så här. Ja. Det är liksom, det är inte så jävla barnvänligt. Eller, jag minns att det är någon del av serien där de typ så här går in i något ställe där då folk ligger och typ så här tar opium typ. Och typ så här, de har filmat, eller så här, inte filmat, ritat. Rida, typ. När de är typ helt jävla borta, de ligger där. Jag blir så här lite halvt traumatiserad av det när jag var liten liksom. Ja. Blå Lotus heter den, ja, precis. Ja, ja. Så att, ja, det är lite så. Mm. Men väldigt bra, skulle jag säga. Ahe. Mm. Ja, vi hinner inte mer idag. Det var den sista. Ja. Precis. Tack så jättemycket till alla som har kommit in och kollat idag. Mm. Nästa vecka så kommer vi köra Age of Empires 3 i livestreamen. Om vi får det att funka nu, det måste vi... Ja. Måste vi säga, det. För att det kan ju vara lite problem i och med att det släpps samma dag som vi ska, som vi ska ha det. Så att vi får se helt enkelt. Och då kommer också Karlsjö vara med. Han skulle varit med nu, men det kommer bli då som han är med. Så att se fram emot det också. Så ses vi då. Vi kommer också att köra mot tittare då, även då. Det är tanken. Om vi får det att funka. Annars får vi se vad vi gör. Precis. Men ja. Tack så mycket för att ni kom och kollade idag i alla fall. Så ses vi nästa vecka. Ja, det gör vi. Hej då. Hej då. Och